50 omgångar är avverkade. Nu är det slut med grundserien. Nu börjar slutspelet. Bäst av 7 matcher. Vi är på plats i Scania-rinken i Södertälje. Det är Linköping också och de är stora favoriter i den här drabbningen. Absolut. De kommer två i serien och har gjort det väldigt, väldigt bra. Men det kommer bli tidernas slutspel så att det här blir en höjdare. Finns det någonting så här på förhand som talar för outsiden Södertälje? Inte om vi tittar på statistiken, poängligan, assistligan, powerplayligan, boxplayligan. Nej, ingenting. Men det är helt nya förutsättningar. I slutspel kan allting hända, men match 1, det är nyckelmatch för SSK. Det är en av 4 kvartsfinaler denna. Ska vi ta en titt på de andra 3? Kan vi säga lite grann hur det kommer att gå mellan Luleå och seriesegraren Frölunda? Frölunda är givetvis stor favorit. Ska Luleå vinna någon match så är det ikväll. Jag tror matchen slutar 4-1 Frölunda. Djurgården mot Timrå. Och där har vi fått veta att Kiprosov skadad, Karpanen står ikväll. Jag tror Djurgården vinner ikväll, men Timrå vinner 4-3 i den matchserien. Modo mot Färjestad. Oerhört svårt att tippa. Modo får tillbaka lite skada, lite sjukdomar här på slutet. Det som talar för Färjestad, man har en lite hetare målvakt. Gerber är bättre än Salo. Färjestad vinner serien 4-2. Det är 14 år sedan det spelades slutspel här i Södertälje och det är klart att folk har gått och väntat på den här stunden. Vilken är känslan tycker du, Roger? Ja, det kokar ju. Man pratar om att det ska bli 7002 här inne, va? Så att man har väntat väldigt länge, så jag hoppas spelarna är verkligen förberedda på det och kan ge publiken det de vill ha. Vi ska ta en titt på manskapet hos Södertälje allra främst. Och där noterar vi att Magnus Lindqvist inte är andra målis ikväll. Nej, han blev skadad här i veckan så att borta resten av slutspelet förmodligen. Vi noterar också att extra back är nummer 8 Grossman och extra forward nummer 27 Kopitar. Och nyckelspelaren nummer 1 hos hemmalaget under den här matchserien, Rastislav Stanja. Ja, det är ju så, alla målvakter kommer ju få en betydelse uppgift här. Och Stanja tycker jag har blivit bättre och bättre ju längre säsongen har gått. En typisk puckmotare, släpper lite för mycket returer, men överraskat positivt. Han har kommit upp i en räddningsstatistik på 91,38% och han måste vara fruktansvärt bra för att SSK ska ha någon chans i den här serien. Nyckelspelare ute på isen, nummer 20, Dick Ternström. Liksom börjar lite sisådär tycker jag när han kom tillbaka, men successivt blivit bättre och bättre. 25 på så här långt. Pucksäker, bra med puck, styr powerplay, kommer spela boxplay, powerplay. Han är en ledare på isen och kommer få hur mycket istid som helst. Södertälje har inte vunnit något av de 4 mötena mot Linköping som gäller som stor favorit självklart. Här är forwards, någon extra du vill lyfta fram, Roger? Ja, vi måste ju kolla på nummer 24, Jörgen Bjemström, som gjorde ett viljemål, kvitterade upp i Luleå till 3-3. Och därför är SSK i slutspel. SSK som alltså inte har vunnit något av mötena och får gälla som underdog, men man har spelat flera matcher som kan kategoriseras som slutspelsmatcher. Ja, precis. Det har ju varit kniven på strupen här på slutet, va? Och man lyckades reda ut stormen, haft lite flyt också. Man låg under med 3-1 uppe i Luleå. Luleå hade bud både på 4 och 5-1, men man knöt näven, kom tillbaka, visade god moral och då förtjänt av en plats i slutspelet helt enkelt. LHC kommer hit fräscht och man har alla spelare till förfogande. Målvakt i vanlig ordning, Fredrik Norrena. Ja, en härlig kille, matchvinnare. 2 i målvaktsligan efter Henke Lundqvist. Hett temperament. Bara håller det kallt, inte för mycket. Oerhört duktig, som alla finns målvakter med klubban. Han är tät, släpper inte mycket returer och han kan se till att Linköping kommer gå väldigt, väldigt långt. Tillsammans med Henrik Lundqvist, bästa målvakt i elitserien. Ja, utan tvekan. Statistiken ljuger inte. I övrigt för Linköping, motsvarigheten till Dick Ternström. Magnus Johansson, nummer 7. 34 poäng så långt. Plus 30 i plus minus mål inne på isen. Och bäst av alla i poängligan av backarna. Ja, smidig, rörlig, passningssäker, oerhört bra skott. Styr powerplay, kommer också få hur mycket istid som helst. Och jag skulle vilja säga, det här är hans bästa säsong. Han hade många bra säsonger i Frölunda, men ingen som den här. Han säger själv att han är i sitt livsform. Och så här ser det ut på forwardsidan. Ni såg säkert att Kasparsson och Bylov var reserver.
Det är ju framförallt första formationen man har talat om. Men en varning också utfärdas för nummer 8, Mikko Peltola från Linköpingshåll. Ja, gör ofta väldigt mycket poäng. Duktig med puck. Det kanske inte går så där jättesnabbt, men oerhört passningssäker. Placerad rätt i banan och han är en joker. Vi förväntar väl oss en matchbild där Linköping för spelet, för det är så det har sett ut mycket de senaste säsongerna då lagen har mötts. Ja, det har gjort väl. Linköping har ju tre matcher man har vunnit. En av SSK har vunnit efter Sarendef här i Scania-rinken, så att man kan ju tro att Linköping kommer, men jag tror faktiskt Södertälje kan chocköppna här och lägga ett väldigt tryck på LHCs backar. Beträffande hemmatränaren Mats Sahlin, han pratar ofta om inställning och att man måste kämpa 60 minuter. Är det det som ska ta Södertälje till första vinsten i den här nyckelmatchen? Ja, dels inställning men också hjärta för det man håller på med. Man måste jobba fruktansvärt hårt. Inte vika ner sig. Visa känslor hela tiden. Jag menar, du kommer spela varannan dag i bästa av 7 matcher om det behövs. Jag retade Mats Sahlin lite grann och sa att ingenting talar för Södertälje som blev 8 i serien. Och då sa han så här. Inget talar för oss. Jag tror det är helt fel. Det är ganska mycket som talar för oss. I och med att vi har spelat många viktiga matcher här innan slutspelet startar. Så jag ser verkligen fram emot det här. Hur ska ni besegra dem? Hur? Vi ska göra ett mål mer än dem. Och vi kommer spela stentufft och vi kommer vinna varenda närkamp och så vidare. Så att, bra målvaktsspel. Vi har bra försvar. Vi ska få igång powerplay, vilket inte har varit så bra. Så att, det finns många grejer vi ska göra bättre, men vi har vissa saker som är mycket bra. Vad ska ni se upp på hos Linköping? Linköping har ju visat att de har ett starkt grundspel, som du säger. De har vunnit mot oss i serien och helst av allt så ska man ju ha ledningen på dem och spela på det. Men det är ju inte så enkelt, utan de är ett tvåa i Sverige så här långt. Men deras powerplay har inte varit så lysande, men boxplay har varit ganska bra då, tror jag. Och målvaktsspelet, vi får ligga på norrorna, lägga in mycket puckar på mål och gå på returer. Så ser alltså Mats Sahlin inför det här mötet. Som sagt, det handlar mycket om inställning när det gäller hemmalaget. Ja, precis. Och kan killarna ha den inställningen Mats Sahlin har, så kan det gå riktigt bra. Han har ju tagit dem till slutspel också, men det sägs här och där att Södertälje inte har något starkt grundspel att vila på, så att säga. Håller du med? Ja, jag håller med fullständigt. Man har inte ett eget spel, och det kan vara faran när du går in i en sån här matchserie. Samtidigt så säger han att de har en bra målvakt, de har bra backar. Han pratar powerplay som inte har varit bra, men det har inte Linköping heller. Linköping har ett sämre powerplay än SSK, så att det kan avgöra den här fighten. Det här känns framförallt som en nyckelmatch för hemmalaget, är det inte så, som börjar den här matchen? Det här måste man vinna. Ja, det måste man, för att sätta lite press på LHC att de ska vinna nästa match. Utan vinna LHC ikväll, då tror jag att det blir en ganska enkel matchserie. Då ska vi lyssna på vad bortatränaren Roger Melin sa inför matchen. Det är bara att det ska bli skitkul. Det är det här man har gått och väntat på lite grann nu. Även om många omgångar i elitserien, de flesta egentligen, gäller väldigt mycket det också, så är det ändå slutspelet ändå speciellt. Vad väntar du dig för karaktär på matchen när ni möter Södertälje? Ja, jag vet inte, det är svårt att säga. Det brukar ju bli lite tuffare och lite hårdare i slutspel, och det är väl det vi förväntar oss i alla fall. Men annars så jag tror inte det blir någon större skillnad på det viset ändå, utan det är mer att alla vill väldigt mycket nu i varenda match här, som det gäller att vara beredd helt enkelt från start mentalt. Och jag tycker vi ligger bra med fysiskt sett och vi ligger bra med mentalt också, så att vi är förberedda. Vad har ni extra mycket respekt för oss Södertälje? Jag vet inte, vi har respekt för alla motståndare och däremot är det väl inget speciellt med Södertälje, tycker jag. Det är ett bra hockeylag med många duktiga hockeyspelare, men vi har respekt för alla, som sagt. Sol, din himmel, dina ämne grön.
Magnifik avslutning på nationalsången. Vi hörde Roger Melin också dessförinnan, Roger. Ja, han är ju, de får ju om respekten mot Södertälje, respekt mot annan lag. Det är klyschor, va? Jag tror han har respekt för inledningen av just den här matchen. Hur fysiskt kommer SSK att spela? Timrå var det mest fysiska laget i förra kvartsfinalserien när LHC åkte ut. Det passade inte alls. Den gången kan man åka på samma nit igen. Ja, det kan man ju givetvis, va? Men jag tror inte Södertälje orkar vara lika fysiska som vad Timrå var förra året. Men osvårt är väl bäst, men det gäller att Linköping är med från början. För det här kommer gå fort, det kommer bli fysiskt. Det kommer ramla folk överallt i inledningen. Det är risk för att vara tjatig. Hur mycket har de tappat i slagstyrka tycker du sedan Tarinder och Huselius försvann? En av Elitsens bästa backar utan tvekan. Huselius, en artist, en matchvinnare, kommer saknas oerhört mycket. Men man har en trygghet i sitt spel, man har ett bra grundspel. Alla killarna vet vad man ska göra där ute. Man är riktigt bra på bortaplan och är väldigt duktig att få spela på ledning. Och här kommer hemmaspelarna in på isen. Vi noterar också för LHC att Mikko Peltola är tillbaka från sjukdom och att Mike Knubel också är tillbaka efter att ha varit på begravning i USA. Och det sägs att han inte har drabbats av någon tyngre jetlag, berättade Roger Melin. Han har behållit dygnet i kroppen så att säga under sitt besök där. Då går vi igång. Marcus Winnerborg, kvällens huvuddomare. Slutspelet säsongen 2004-2005 kan börja. Det är Södertälje som spelar från vänster i bild i de röda ställen. En annan sak som vi väntar oss, Roger, är att det här kommer att få lite av derbykaraktär också, för de här lagen har följt varandra sedan kvalserien och hela vägen upp de här tunga åren, och nu är uppe i elitserien och i slutspel. Ja, det är mycket känslor, va? Och vi ser redan publiken stå på många delar, och man vill ju hjälpa SSK till en framgång. Som vi sa, det är 14 år sedan senast, va? Så att man behöver också visa upp att man kan spela bra hockey när det är så här mycket folk i arenan. Och gör man det, då kommer givetvis folket tillbaka också, så att ja, det kan bli härlig derbykänsla. Håkansson som vinner teckningen för LHC. Peltola som försöker spela in pucken i zon. Det gör istället Håkansson ner mot Stanja. Hävelid för SSK. Lång puck som går ner till en icing. Och det var tusan, Ragge, var de fyllda arenan snabbt sista kvarten där inne. Ja, precis. Tyvärr då har väl inte alla hunnit hit än, men härlig stämning, härlig inramning. Mycket folk i SSK-tröjor, röda SSK-tröjor. Ni såg också White Lions som tagit E4-an upp under dagen och finns på plats. Bortalagets klack. Några hundra till antalet. Magnus Johansson kommer inte riktigt åt den där pucken. Men i nästa läge är han med i mittzon och gör det bra. Thomas Johansson bakom i inkastet till Knubel. In i offensiv zon. Ingen offside på Mårtensson. Här är Morrison.
Södertälje kan få lite bekymmer nu om LHC etablerar tryck tidigt i matchen. Knubel, kan han söka någon lagkamrat där framför kassen? Här är Knubel igen. Tar med sig Brendan Morrison. Tycker det ser petigt ut i inledningen. Ja, man får inte riktigt någon grepp på pucken. LHC vägrar släppa ut den i mittzon och Södertälje har svårt att få ut den. Givetvis mycket nervös här i början. Jag har förväntat mig mer tuffa tacklingar och att man visar vem som bestämmer. Ja, det har varit på gång ett par stycken och ett par har redan delats ut, men man är så pass vaken i bägge lagarna så att... Det gäller att inte gå bort sig tidigt också. Nej, precis. Några blotter. Få ett grundspel, spela tätt. Men det var på väg att kunna bli någonting när Morrison, Knubel, Mortensen var inne, men ja, man håller stången. Vi ser vad Södertälje kan göra då. Dick Tärnström. Nyckelspelare nummer ett ute på isen för Södertälje. Komisevic lägger ner pucken. Norrna står kvar den här gången. Och så busvisslas det från hemmapubliken när vi får första icingen för Södertälje. Södertälje får byta tekare. Vinner den här tekningen också. Limatainen lägger ner pucken och vilken möjlighet! Norrna räddar och det är knappt han vet om det. Här är Fransén för LHC. Fransén i andra riktningen. Tärnström. Lång puck, inte lätt att behandla. Och så hamnar den där pucken upp hos publiken. Nya små busvisslingar. Här ser vi chansen. Rejärvi. Bra räddning Norrna, men oj vad fri han fick stå. Någon utav Linköpingsbackarna, ja, tappar sin gubbe helt enkelt. Det var ett gyllene läge. Timo Rejärvi. Kanske ska ändå vara glad att det var just han, för det är ingen stor målskytt normalt sett. Här då, Hävelid skjuter direkt. Norrna. Pucken upp över plexiglaset. Här är LHC:s nyckelspelare Fredrik Norrna. Och många i Linköping tror att den här spelaren kommer att ta klubben till sin första SM-final någonsin. Ja, det är mycket möjligt, men jag tror väl att det är ett par andra lag som vill förstöra det. Ser tätt ut, framförallt bland de första lagen i elitserien. Det är snart Timrå och rejäla outsiders. Jan Hoko. Eriksson lägger in pucken. Samuelsson. Norrna är ute med spaden. Hemli lägger ner pucken mot Norrna. Det känns lite sådär lagom avvaktande hela tiden. Ja, det gör det. Det blir inget organiserat spel så här inledningen, men det är mycket känslor. Man vill nog tackla så mycket som bara går och då glömmer man bort resten. Så att, men annars är bra fart. Härlig vilja. Titta här då, Brendan Morrison. Det var fräckt. Kan han ta sig hela vägen? Bra Morrison. Försöker få fram passningen mot Tony Mortensson. Här kommer spelvändningen för Södertälje. Bemström som försökte. Popovic med långa klubban.
Också en tackling som hemmapubliken tycker om. Knubbe lägger ner pucken att jobba på för Brendan Morrison. Timmy Pettersson. Boström. Och LHC får börja om. Cevic. Mot Söderström som reder ut situationen. Välivara mot Pil. Ett litet chansskott från Dick Tarnström. Cevic tacklas hårt. Ingen åtgärd från domare Winneborg. Ja, gränsfall. Han är i ryggen. Stanja stoppar pucken. Dan Tärnström med en lång, fin passning. Den där typen av passningar tycker vi om. Ja, mycket bra. Tärnström har börjat matchen grymt bra. Det gäller ju att vara pigg precis när... Och alert när det andra laget byter. Titta teckningen. Fräckt. Ja, ja, mycket fräckt. Det är bra att Timmy Pettersson är vaken. Hinner tillbaka. Får också sen en härlig tackling av Jörgen Bemström på Morrison. Där han studsar ganska bra. Så att, ska se om det är Norbäck Bemström-linen som kommer möta Morrison hela tiden. Niklas Hävelid. Södertälje tar in pucken i zon. Här är Janne Hukko. Det är Karlsson som jobbar mot Magnus Johansson. Starkt av SSK Karlsson. Kan han hitta en medspelare? Ja, han slänger iväg ett skott mot Norrena. Norrena uppvaktades där också av Gabriel Karlsson. Framför kassen. Tim Eriksson. Irriterat där nere i sarghörnet. Ja, men SSK börjar få lite grepp, lite tryck mot LHC-kassen här. Vi har fått slutspelets första mål. Det har vi sett sedan tidigare. Här är det fortfarande mållöst i Scania-rinken. Och idag. Tur att Norrena är med på noterna. Peltola. Hävelid jagas av Håkansson. Jakob Karlsson. Och nu icing puck. Ser lite spänt ut från bortalaget. Ja, men det är, de är väldigt aggressiva i SSK och publiken buar varje gång det blir en icing. Men... Det är ju lite så också. Det här kan faktiskt få Södertälje att tappa den här rytmen som man faktiskt har just nu och spela ganska bra och skapa lite halvchans hela tiden. Och, ja, man tråkar ut motståndaren helt enkelt. Så ett liknande, en liknande match när Linköping var uppe i Mora i 48 omgången tror jag. Man var inte, såg ju inte ut och var intresserad i två perioder. Mora var det klart mycket bättre laget. Stod 1-1 efter två perioder. Stod 1-1. Matchen slutade 4 till Linköping som var helt överlägsen i tredje perioden. Det såg ut ungefär som det gör nu. Så man brukar känna igen ett topplag. Ja, då ska vi få ut skrapan också. Snabbt uppfattat av vår bildproducent och fotograferna. Södertälje vinner den här tekningen. Kan man skapa någonting nu? Lägger ner en fladderpuck mot Norrena. En ny lång puck ner till Stanja.
Burström. Går inte in pucken i offensiv zon. Burström igen. Här då. Benström. Norrna. Ner i runden. Morrison. Och första utvisningen. På LHC-spelare och så är det irriterat efteråt. Det var Burström som gjordes ner. Av Jyrki Välivaara. En crosschecking. Ja. Det var en nätt crosschecking, men det räckte. Ja, det har legat på gränsen ett par gånger nu och till slut så måste han ta Linnerborg. Ser också att Benström är väldigt het i inledningen. Varje byte sig han på Morrison och checkar lite så att det är tydligt man vill störa LHC. Morrison, den stora hjärnan i LHCs offensiva spel när det gäller den bästa linen. Att jobba på. Det är precis som för Södertälje som spelar i numerärt överläge. Magnus Johansson är där och river och sliter. Tärnström spelar kyligt. Ofta pucken har lämnat isen. Ja. Ser också att man använder Benström, Thornton och Calder i den här powerplay-uppställningen. Jakob Karlsson lägger ut rutinerat på backhand och Dick Tärnström för SSK får börja om. Det är tämligen enkelt in i offensiv zon. Limatainen som spelar in i mitten mot Thornton. Det var trångt framför norrerna. Här är Benström. Slår den där diagonalpassningen. Skott av Tärnström. Benström igen. Och gissa vad? Ja, pucken utanför. Ja, men hyggligt powerplay tycker jag från Södertälje. Här har vi en möjlighet. Folk in. Sen har också Tärnström i ett senare skede som sköt alldeles för högt. Ja, han har bara fått den här på mål så. Det var en fin passning av Benström. Ja, Benström har börjat matchen lysande. Fylld av självförtroende efter målet i Coop Arena som tog Södertälje till första slutspelet på 14 år. Niklas Hävelid. Lite slarvigt. Ja, han har max en meter till rödlinjen där, Hävelid. Det är en liten skillnad. I NHL så kanske man släpper den. Ser vi också att man är luven på varandra. Jag tror det är Micke Samuelsson och Thomas Johansson som har. Ja. Känslor. Nu återstår 20 sekunder av det numerära överläget för Södertälje. Hävelid. Södertälje försöker etablera spel. Norrerna slår en bra puck längs runden som tar en färd hela vägen ner i offensiv zon. Skickligt av finländaren Magnus Johansson. Här kan det komma en möjlighet. Peltola. Och fint läge till spelvändning. Döme nästan fri. Får pil emot sig. Bra Andreas Pil. Ja, mycket bra. Men här är Micke Samuelsson som... Men du måste hitta på mycket, mycket bättre. Det måste gå mycket, mycket snabbare. Är man mycket snabbare så har han friläge. Du är med. Det håller jag med om. Rihi Järvi.
Popovic. Och självklart är pucken ut över sargen igen. Ja, men det var inte första gången. Nej, det var det faktiskt inte. Ja, det är just de här tillfällena tycker jag. Här ser vi det. Det tar väldigt lång tid. Det tar alldeles för lång tid. Snabbare beslut, bättre kommunikation. Döm har ett friläge. Och det är just de här sakerna man måste göra bättre. För man får inte så många heta chanser mot de här topplagen. Döm är också. Han såg väl inte allt för beslutsam ut när han stack. Så det tredje letar efter skott. Och där framför kassen fanns Anders Burström och lurade. Man ska inte skratta åt, men det blir lite komiskt. Lite kul har det varit. Det har varit 10-15 gånger nu på första 9 minuterna och 41 sekunderna som pucken har lämnat isen. Och mestadels är det faktiskt runt Linköpings på, så det betyder att Södertälje har börjat matchen klart mycket bättre än LHC. Ja. Thomas Johansson till Magnus Johansson. Då är det Ulf Söderströms formation som är inne här i Söderström. Letar med backhandpassning mot Envall. Thomas Johansson börjar om lång passning upp mot Envall. Ternström. Gör det där alldeles utmärkt. Thomas Johansson igen. Återigen lång passning mot Per Eklund. Envall. Eklund åker in på kassen. Och här kommer Andreas Pihl in i mitten. Se upp för honom. Det är nära att han kommer åt pucken. Välivara. Och så släpper han en retur. Målvakten Stanja. Men tar i nästa läge. Ja, en bra möjlighet. Första gången på väldigt länge Linköping upp och testar Stanja. Per Eklund. Som så när hittar Pihl som kommer störta ner från sin blå linje. Puckmotare sa du om Stanja. Det såg vi lite av där. Precis så där. Samuelsson mot Fransén. Fransén vinner. Pihl kan lägga ner pucken på mål. Fransén släpper till Tim Eriksson. Här är Fransén igen, släpper läcket bakom ryggen mot Tim Eriksson som inte får tag på pucken. Och då har vi nästa utvisning på Södertälje-spelare. Interference. Niklas Hävelid. Och första numerära överläget för favoriten, serie 2:an LHC, sitt andra raka SM-slutspel. Linköping som hade det 10:e bästa powerplay i elitserien. Ja, det är inte med bra blygsamma 12,66%. Inte alls bra. Får se om man har Thomas Johansson förbättrat sig. Tränat in vissa delar av det hela. Det är en av två powerplay-uppställningar som har tränat i veckan. Det har sannoliken behövts, även om Mike Knubel inte varit med på de träningarna. Nej, men han ska stå i slottet och skjuta. Thomas Johansson. Knappa en och en halv minut kvar på det numerära överläget. Borg som släpper mot Knubel som kunde ha skjutit direkt. Tappade lite vinkel. Mortensson släpper. Här är Morrison som letar passningsalternativ. Mortensson. Knubel. Återigen en dålig vinkel och Stanja stänger till vid första stolpen. Ja, men ändå pickt och bra. Man får tillbaka pucken i Linköping hela tiden. Bra utav Stanja. Han står upp, gör sig stor.
Frölunda har redan kopplat greppet precis som Timrå, de båda topplagen. Svåra borta matcher. Här är Andreas Pihl, bra skottläge, skjuter i hjälmen på Stanja. Och då är det avlåst. Så fri han blir. Ja, alldeles för fri tycker jag. Men inget bra skott. Mitt i planeten på Stanja. Ja, det är inte alls bra. Jag menar, han har all tid i världen också att avancera och komma lite närmare. Han är ju sugen på powerplay, Andreas Pihl. Och en av de sakerna som förde honom till Linköping är att han ville spela mer powerplay. Här kommer nytt backskott. Styrning. Mikael Håkansson på Välivaras skott. Det är också så att Andreas Pihl typiskt en slutspelsledare. Inte speciellt glamorös, jobbar väldigt hårt, fysisk. Tuff att möta. Mikko Peltola tekar för LOC. Han har vaknat till på den här sidan 2005. Det är en av de andra mest tongivande spelarna i laget. Och så ny utvisning den här gången på LOC-spelare. Ja, han var lite för pigga Peltola. Olycklig utvisning. Givetvis inte meningen att trippa Erik Nordbäck, men det är en tripping när den är solklar. Ser vi den? Ingenting att snacka om. Överkant nästan. Vi väntar på första målet i den här matchserien mellan Södertälje och Linköping. 12 minuter har vi spelat av period nummer 1 i Scania Rinken. Spel 4 mot 4. Ytterligare 45 sekunder. Medan Södertälje får in sin spelare, Niklas Hemmelin. Ska vi se om man kan skapa den här situationen. Tolten inne i offensiv zon. Släpper hem. Limatainen tar skott. Så går det ett sus genom publiken när Limatainen skjuter. Viktigt för LHC att få ut pucken ur zon. Här kommer Välivaara. Ja, det var elegant! Och Stanja har problem! Men han räddar. Han har tur. Pucken glider utanför hans ena stolpe. Ja, bra prestation av Välivaara. Skottfint som gick hem av en försvarsspelare. Ja, han gör det lite annorlunda. Normalt sett en försvarare är inte så teknisk, men mycket bra. Skönt för Stanja att den gled undan. 50 sekunder kvar i spel. 5 mot 4 nu för Södertälje. Norgren. Både han och Winneborg trodde att Norgren satt på pucken. Det var nog aldrig blockerad där nere. Nej, publiken såg det ganska tydligt att han inte gjorde det. Jyrki Välivaara. Här ser vi skottfint. Limatainen tittar bort. Urelegant. Ja, underbart att se. Men Petri, du får inte titta bort. Får du faktiskt inte? Nej, inte i ett SM-slutspel i alla fall. Han är rutinerad sannoliken. Här kommer Södertälje med backskott. Bra räddning av Norrena. Janne Hoko som sköt och här kommer nästa möjlighet. Samuelsson på backhand. Två fina möjligheter på kort tid. Hevelin. Och den här formationen ser sannoliken taggad ut. Hoko släpper, nytt skott. Dömer vill ha pucken in i mitten. Han som sköt senast. Samuelsson på andra kanten här. Janne Hoko, fritt skottfält. Hoko skjuter mitt på norrarna. Returen är av! 1-0 Södertälje! Och det är ingen van målskytt. Niklas Hävelid som får ett par chanser framför norrarna. Och det är ingen som plockar bort honom. Nej, det är riktigt bra powerplay. Det är Samuelsson som levererar en till Hoko som skjuter. Retur, Hävelid, ingen tar honom. Bra powerplay. Ja, den formationen är den mest taggade här i första perioden. Han sa ju det också, Hallin.
Vi har tränat på powerplay som kommer att bli bättre. Och vi har väntat på målen från Niklas Evelid. Här kommer åtminstone ett. 4 poäng tror jag i grundserien. Ja, Evelid, 2 mål, 2 assist. Givetvis alldeles för dåligt av en sån duktig hockeyspelare. Men ja, bra start i slutspelet. 1-0 Södertälje när Magnus Johansson försöker leverera passningen upp mot Tony Mårtensson. Ingen icing. Fint av Magnus Johansson som hakas hela vägen och då kommer nästa utvisning. Den ser onödig ut och det är Jörgen Bemström som ska få lämna isen. Det var alldeles för nära huvuddomare Winneborg för att han skulle kunna missa det. Ja, det är Bjarnström som får upp klubban i ansiktstrakten på Magnus. Så att, här ser vi reprisen. Han är där. På honom flera gånger om. Ja, det är solklart. Spel med hög klubba. Jaha, det har lossnat i powerplay för Södertälje. Då är det frågan, ska det göra det för Linköping? De har ju väntat på hela säsongen. 2 i grundserien, men bara 10 i powerplay. Ja, det är lite oväntat faktiskt. Jag tycker man har ingredienserna. Skottstarka backar, tekniska forwards. Man har det mesta, men man har inte fått att lossna än så länge i alla fall. Spelskickliga centrar. Som kan hitta avgörande passningar. Här är Fransén som kliver in i offensiv zon. Södertälje reder ut första anstormningen. Bra gjort av Tarvainen. Han tar in pucken i zon. Här är Thomas Johansson. Fransén mellan benen på sig själv. Och så blir det trångt. Och här kan det komma en farlig kontring. Niklas Hevelid skjuter själv på norrarna. Det blir det tur. Ja, det var Brian Karlsson som fanns med. Ja, han tar den på masken. Ny avblåsning. Ja. Härlig inställning här, Hevelid. Han tar pucken hela vägen. Vi ska se om vi ser. Ja, vi ser inte, men Jocke Eriksson kommer och slår klubban genom hela mittzon som släpande tredje man. För att Hevelid ska höra, men han hörde inte. Släpper han en bakåt så har han solfritt fram. Så att, solfritt. Ja, sol. Ja, det är underbart. Femtio sekunder kvar i numerärt överläge för bortalaget LHC. Här kommer Mårtensson. Knubel. Och det kan bli backskott. Magnus Johansson laddar ett par gånger, skjuter utanför. Och Johan Lindström är faktiskt inne i den här formationen. Roger Melin sa, jag tror på liket den här dagen. Vi får väl se. Det är Mårtensson. Kan det bli skott från Knubel? Han har ju ett bra skott. Skjuter mitt på Stanja. Timmy Pettersson försöker rensa pucken ut ur zon. Här är Lindström. Och bara sekunder kvar innan Södertälje är fullt manskap på isen. Och det är man där. Återstår dryga 3 minuter av öppningsperioden. Södertälje i ledningen med 1-0. Målskytt Niklas Hevelid i spel 5-4. Ulf Söderström. Fina finter av Per Eklund. Janne Hokko går för hårt åt Eklund. Och då har vi nästa utvisning. Nej. Oh, han dömer en slashing. Det gör han faktiskt. Kanske skulle haft det till en tripping så vad ska vi se här. Han ligger kvar med klubban.
lite för länge kanske, men okej, ytterligare ett powerplay. Ja, då får LHC revanschera sig. Farligaste möjligheten är senaste powerplay. Magnus Johansson, men skottet utanför. Träffar inte mål. Och så hävdar du sin möjlighet. Absolut. För Södertälje. Fälten har bra tekat till Andreas Pihl som släpper i sidled. Spelare i målvården. Det var offside i målgården, kanske det uppmärksammade. Ja, och när det är offside i målgården då flyttar man ut pucken och teckningen i mittzon. Ser att det är Micke Håkansson som är alldeles för långt in. Uppmärksamt om vi gillar mål. Hävelid som blockerar pucken. 1.47 kvar. 2.34 kvar av öppningsperioden. Södertälje som vinner tekningen. Popovic försöker lägga ut pucken. Det lyckas han med. Välivara stressas. Här är Pihl. Lång fin åkning av Pihl som tar in pucken i zon. Han har Håkansson med sig. Det är bara finta skott. Peltola. Här trivs han. I perfekt passningsläge. Han har Välivara här nere. Tarvainen står på bortre stolpen och vill skjuta. Kommer passningen. Peltola tittar upp. Välivara skjuter. Och det är utjämnat, va? Oj. Det är inte det. Det är inte det. Tarvainen får ett kanonläge. Han har öppet mål. Och där utbryter också bråk framför Stanja. Jag trodde det var utjämnat. Ja, han gör en sagolik räddning med klubban här på andra skottet. Hur gick det till? Ja, vi ska se här. Titta vilken möjlighet. Ja, han tar den med klubban. Den håller på att strutsa in i första läget. Ja, det är en superräddning här och se om vi får några utvisningar efter det bråket som blev framför kassen eller om han låter det vara den här gången. Får du ursäkta om jag skrämde er där. Det var öppet mål för Tarvainen. Man såg bara nätmasker. Men Stanja, jag har sagt det inför matchen. Han kan bli nyckelspelaren för Södertälje. Han måste vara det för att det här ska gå väl. Ja, det är sådana räddningar du måste ha ute. Det är målvakt om du ska vinna en sån här serie. Just det, han flyter i det här läget. Ja, en bra målvakt har också flytt så att han har börjat bra. Just det. Magnus Johansson hela vägen. Morrison. Magnus Johansson, nytt backskott från Johansson. Stanja släpper retur. Södertälje spelar ut pucken ur zon. Halv minuten kvar av det här numerära överläget. Magnus Johansson släpper fint. Thomas Johansson skjuter. Och Stanja har inte riktigt kontroll på den där pucken heller. Ser lite märkligt ut när han räddar ibland Stanley. Han har haft tur i inledningsperioden. Par gånger om. Här då. Brendan Morrison försökte på egen hand. Och Hoko ska bara sitta 5 sekunder till. Läxingen, Janne Hoko. Vi får ändå se en sista möjlighet i det här numerära överläget. Då måste man vinna teckningen. Det gör man inte. Här är Hävelin. Hoko är tillbaka på isen igen. Hemmapubliken applåderar. Kristoffer Lundgren. Mot Envall. Till Isaac. De hetaste klubbarna i landet har Perso i Sätra och Perso i Södertälje.
Sitt kvar här i periodpausen så får ni se dem komma glidande in. Pucken att jobba på för Emvall. Så får det tog lite studs på den där pucken. Karlsson som lägger ner den. Samuelsson testar skott. Bra Norrna. Elegant. Och där var Winneborg lite het. Ja, alldeles för snabb för blåsaren. Men bra ut till Samuelsson. Först delar han ut en tackling. Får pucken på snabba skärskott. Men här ser vi också Norrna. Så fort han får pucken så vill han gärna sätta igång den så fort som möjligt för att laget ska kunna gå till motattack. Finns det någon som är bättre än Norrna på det i elitserien? Nej, det tror jag inte. Ett offensivt vapen. Inte bara en skicklig målvakt. Puckmotare Fredrik Norrna. Är med på noterna när Limmatainen skickar ner pucken. Och då har vi en ny utvisning på gång. Med 2 sekunder kvar av den här första perioden så får Brandon Morrison lämna isen. Han ska sitta där igen och 58 till inledningen av andra perioden. Ja, vi såg det på reprisen här. Så att, han håller en bra nivå vid Winneborg tycker jag. Tre utvisningar för vad det är laget om jag inte har räknat fel. Det ska bli intressant om vi får höra Mats Hallin här inför andra perioden. Vad han har för idéer i nummer här på överläge. Den första perioden är över. Vi noterar ett enda mål i den här första slutspelsmatchen av 7 mellan Södertälje och Linköping. Det är 1-0 till hemmalaget. Niklas Hävelid är enda målskytten. Och den formationen med Samuelsson och kompani har sett bra ut. Ja, Södertälje tycker jag leder helt rättvist. Man är lite hetare. Man är lite mer villig på att åka skridskor och titta på den här möjligheten. Ja, då har vi räddningen här utav Stanja på Linköping senaste powerplay. Hade en helt sagolik. Ja, man kan titta hur många gånger som helst på den och Tarvainen tog inte sina ögon. Magnus Johansson underläge efter första perioden. Hur har det känts där nere på isen tycker du? Jag vet inte. Det var lite trevande inledning tycker jag från båda lagen. Sen tycker jag matchen ökar lite tempo. Andra 10 här och jag tyckte det var en ganska jämn period. Ni har tränat en del powerplay i veckan. Det här blir ju självklart i detta slutspel en nyckel för er att få igång. Ja, det stämmer. Det är klart att det är viktigt i ett långt slutspel. Hur har det känts då på träningarna? Nej, det är väl, känns bra men det är svårt att överföra. Liksom, det är en helt annan grej man spelar i matchen där. Och, så att, vi hoppas att vi ska få igång idag kanske. Hur uppfattar du den här situationen? Vet du hur nära det var att Tarvainen gav i ledningen? Ja, jag såg inte förr men nu såg jag. Ni spelade några gånger på skärmen när jag känns året. Så att, det var inte så stor sannolikhet att den ska styras på den uppe i ribban. Mer sånt så kommer det säkert, Magnus. Ja, det får hoppas. Tack så mycket. Tack. Magnus Johanssons första period. Roger. Han är alltid bra, Magnus. Och han är en ledare ute. Han är en bra möjlighet också, tycker jag, i powerplay. Han inte träffade målet. Och det är lite ovanligt. Magnus brukar träffa mål ofta. Mm. Spelar ju ofta på placering när han skjuter. Här har vi matchens enda målskytt. Hur kändes det där, Niklas Hävelid? Ja, det är alltid skönt för första målet, speciellt hemma här. Så att, det var skönt. Du har inte varit allt för produktiv. Du har gjort en bra säsong för SSK, men 5 poäng bara med det här målet. Ja, jag kom väl fel den här gången. Jag var framför mål av någon anledning. Så det är bara backa upp på blå igen. Och du fick stå ganska ensam där framme också. Ja, det blev det. Det blev väl en retur där som jag fick tag på. Så att, det var bra att ni gick in. Hur känns den här första perioden tycker du i övrigt? Ja, det är väl, vi kommer väl ut här och få lite hjälp av publiken och få ett litet övertag kanske. Men ganska jämn period tycker jag. Det är lite powerplay här också. Så att, men ganska jämn tycker jag. Hur ligger ni till i förhållande mot LHC rent mentalt tycker du?
Nej, vi startar från scratch nu båda lagen, så att det känns väl varken åt ena eller andra håll, utan det är beställningskrig tror jag, så att det är bara att ta vara på hemmamatchen till att börja med. Tack så mycket. Tack. Niklas Hävelids första period och du som gammal back, Kroger. Ja, bra tycker jag. Visa känslor, härlig inställning, och vi såg det också på den möjligheten när de hade 4-5. Mm. Han bröt i egen zon, tog den hela vägen, sköt och träffade norrarna. Nej, bra. Linköping tycker jag väl kom tillbaka lite på slutet, men annars tycker jag det är Södertäljes period som är lite hetare. Man vinner fler närkamper. I de övriga matcherna tänkte vi ta en titt på hur det står just nu. Vi har en skylt som vi alldeles strax ska delge er om hur det ser ut på de andra arenorna. Här är alltså 1-0 för Södertälje mot Linköping. Så här ser det ut i Coop Arena allra först. Frölunda i ledningen. Ja, tidig ledning till Frölunda. Luleå kvitterar, men Frölunda tillbaka i ledningen. Trodde väl att kanske Luleå skulle rivstarta den matchen och som de brukar göra. Det kanske det de har gjort. Det kanske de har gjort, men Frölunda är riktigt, riktigt bra. Djurgården Timrå, Kapparen håller nollan efter första perioden. Ja, jag har ju tippat Djurgårdens seger, så att det tror jag att det är två perioder kvar där. Inga mål mellan Modo och Färjestad. Salo, Gerber, spelar bra. Två bra målvakter definitivt. Ja, om ni vill så kan ni titta in hos Arne och Ankan. Där är hockeyunderhållningen i full gång. Och vi är alldeles strax tillbaka från Scania-rinken. Nu ska ni få programinformation. Till högst bjudande. You're taking the bait, Mr. Thayer. You gonna film the battle? I'm going to try. 25,000 as before. Gentlemen, the Mutual Film Company is about to make history. If only they didn't all look so crummy down there. We can help them look better. I know we can. Every page is a page of lies. It's a wonderful scene. Something beat us. Se Antonio Banderas and starring Pancho Villa as himself. I mars på Kanal Plus. Restless. They were chomping at the bit. This is what they were waiting for. En författare får en dag ett oväntat besök. He's a fire captain and he just lost most of his men. He's got to give the eulogies. He says he can't write them. He needs a writer. I keep hearing, you know, these speeches from politicians on TV. Hero this, hero that. I mean, I don't even recognize them. Some of the families, they want to have a service, so I got to get up and I got to talk in church. What am I going to tell those families? Sigourney Weaver och Anthony LaPaglia i ett känsligt drama baserat på en verklig händelse. The Guys. I mars på Kanal Plus. Det har varit roligt. Och det har varit underhållande. Men nu är tiden inne för lite allvar. Åtta lag. En mästare. Slutspelet från Elitserien på Kanal Plus och på Kanal Plus Sport. Matcher från Allsvenskan och Elitserien. Vilket tempo! Bara för dig som har Kanal Plus. Vilken dragning! Ja, det är underbart. Det måste vi visa igen. Vilken fart! Och massor av målchanser. Och det är allra högsta klass. Strålande fotbollsunderhållning. Säsongskortet med 250 matcher från Allsvenskan och Elitserien. För 99 kronor i månaden. Lite sidestep. Snälla, jag dör om du lämnar mig. I die if you go from me. Jag vet, jag är en svag människa. I know, I'm not so strong. Some music. Thank you.
TV, bredband och telefoni i ett och samma jack. Matcher från Allsvenskan och Elitserien. Vilket tempo! Bara för dig som har Kanal Plus. Vilken dragning! Ja, det är underbart. Det måste vi visa igen. Vilken fart! Och massor av målchanser. Och det är allra högsta klass. Strålande fotbollsunderhållning. Säsongskortet med 250 matcher från Allsvenskan och Elitserien. För 99 kronor i månaden. Lite sidestep. Snälla, jag dör om du lämnar mig. I die if you go from me. Jag vet, jag är en svag människa. I know, I'm not so strong. Some music. TV, bredband och telefoni i ett och samma jack. Plus. Trials are too important to be left up to juries. För att kunna vinna en rättegång. This case is about money. Gäller det att övertyga juryn. We're just gonna put on a countdown and we will buy his verdict. Men till vilket pris? $500,000 to walk away from my jury. Och med vilka medel? Are you gonna swing this my way? Do you pay? Yes. Efter en roman av John Grisham. We have a deal. Congratulations, Mr. Fitch. You just bought yourself a verdict. Med Dustin Hoffman, John Cusack och Gene Hackman. You still trying to get off my jury, is that it? Runaway Jury. I mars på Kanal Plus. They come to hotels in the night to do dirty things. Dirty pretty things. Om en värld där allt är till salu. My whole business is based on happiness. I do not want to get involved. Men en kvinna på jakt efter ett nytt liv. How old are you? 22. How old do you want to be? Råkar se mer än vad hon har råd med. Don't concern yourself with who comes and who goes. What do you think of the girl? She's my next customer. I won't allow you to butcher her. Se den engelska thrillern. Dirty Pretty Things. I mars på Kanal Plus. Det har varit roligt. Och det har varit underhållande. Men nu är tiden inne för lite allvar. Åtta lag. En mästare. Slutspelet från Elitserien på Kanal Plus och på Kanal Plus Sport. Ja, lite beroende på hur länge de håller. I första perioden gett Södertälje ledningen. De har varit taggade i hemmalaget, men det har inte varit speciellt mycket fysiskt spel ändå i inledningsperioden. Nej, jag trodde faktiskt skulle vara lite mer. Södertälje är ändå de som har försökt mest, tycker jag, och gjort det bäst också, så att nej, man leder det helt rättvist. Kan man ställa högre krav på LHC om det fortsätter på det här viset?
givetvis. Man gjorde ju en bra grundserie, va? Men det är ju helt nya förutsättningar nu och man kanske känner en liten press på sig. Samtidigt så visste vi att Södertälje skulle komma ut lite hetare, publiken i ryggen, så att LSE är nog hyfsat nöjda ändå att det bara stod 1-0. Mm. Höjdpunkter från den första perioden då? Ser ut på det här viset. Först rödklädda Södertälje med Limatainen fram med en puck där Timo Rihijärvi får möjligheten. Limatainen med i det här uppspelet också. Det är Thornton som lägger in pucken framför kassen, framför norrerna. Powerplay för Södertälje har varit populärt. Här är Janne Hokko som skjuter. Och två gånger om Niklas Hävelid som till slut får träff med backhand. 1-0 Södertälje. Mycket bra powerplay. Hokko skott. Dubbelretur Hävelid och den skulle bara in. Hävelid är en av isens bästa i inledningsperioden. Och för LHC som skapade fina möjligheter i slutet av första perioden. Tarvainen, räddning Stanja, otroligt. Ja, sanslös räddning. Jag menar, du kan inte komma närmare än det där. Ser vi det återigen. Ja, Stanja, han har gjort en fin första period även om han har haft lite tur också. Haft lite tur men börjat bra tycker jag, och såna här räddningar. Det är givetvis matchavgörande, så att han har nog självförtroende efter det här, va? Jag menar, Norrena är en riktigt bra målvakt, men Stanias första period, det är imponerande. Ska vi se på lite siffror? Mm. Vi tittar på hur det sett ut på de andra arenorna gör vi. Det kommer till oss alldeles strax. Det är så att Frölunda i Coop Arena leder med 2-1. Det är Timrå som leder med 1-0 mot Djurgården. Ja, och det är 0-0 uppe i Örnsköldsvik. Så att, och vi har hört att det är mycket utvisningar i Örnsköldsvik bland annat. Det har varit mycket powerplay från Modo och ska inledningsvis spela 5-3. Så att, det gäller att hålla sig på banan, annars kan det resultera. Så. Enda hemmalaget som leder är Södertälje så här långt. Ja, Frölunda har ju 2-1. Timrå har 1-0 oavgjort i Övik, så att har vi då siffrorna. Precis så här ser det ut, och som ni ser så har Frölunda ökat på sin ledning till 3-1 genom Magnus Kahnberg. Imponerande. Ja, Kahnbergs andra mål i matchen sedan långt. 1-0 Martin plus 1-1 Jonas Nordqvist, och sen är det 2-1, 3-1 Magnus Kahnberg. Ragge, du var lite inne på att ska de här lagen som spelar hemma nu ha någon som helst möjlighet, då måste man vinna ikväll. Ja, det känns så att de fyra lag som kom högst upp i serien känns lite bättre och har också avgörande en eventuellt sjunde match på hemmaplan. Så att, det här är jätteviktigt för de här lagen ikväll. Så att, Södertälje är på väg, men Luleå kan få det väldigt jobbigt om inte man kommer tillbaka ganska snabbt. Tajtaste matchserien den mellan Timrå och Djurgården, och vinner Timrå nu, de har skaffat sig ett fint försprång åtminstone. Absolut, va? Nu var det så att Kipkosov blev skadad, Kapanen står, håller nollan efter första perioden. Givetvis en härlig inledning för dem. I inledningen av andra perioden har Södertälje 1:58 på sig att spela i numerärt överläge. Vad ska man göra? Vad ska jag göra som i första perioden? Jag tycker man flyttar pucken väldigt, väldigt bra. Målet är ett typexempel. Puck ner i hörn. Micke Samuelsson tar upp pucken. Lägger den till Janne Hokko. Bra skott Hokko. Hävelid. En gång, två gånger. Den ska bara in. Härligt att se. Mats Hallin, du pratade om att en av nycklarna var i ett powerplay. Du fick rätt åtminstone så här långt. Vad ska ni göra nu? Ja, vi ska väl göra något mål till här och sen försöka hålla i bakåt också. Det är powerplay nu. Det gäller att få in dem på mål och ja, jobba in returer precis som vi gjorde där, så att Stanna måste fortsätta spela bra och det är ett bra defensivt spel, och sen kommer vi öka takten här i andra perioden. Plus och minus till dina gubbar i första perioden, vad säger du? Ja, plus, det var ju, vi heta i skridskoåkningen, man ser ju, de studsar, det är som Hävelid, han är som en studsboll där ute idag, och han drar ju med sig alla andra också, så att det är positivt att se. Minus? Ja, jag hittar inga minus, jag ser positivt på det här. Måste kännas skönt. Ja,
Tack. Niklas Hävelid ser ut som en studsboll. Ja, det är skönt. Ja, det syns att det kokar på insidan och det är ganska sköna vibbar man får av Hallin. Ja, det får man och jag tycker det är många i första perioden. Benström tacklar allting som rör sig där ute så att ja, bra. Och jag tror att det kommer bli bättre. Vi ser att LOC har en spelare utvisad. Det är Brendan Morrison som sitter av. Och den här klyschan ska man ju alltid slå hål på. Att det ska vara så svårt att spela numerärt överläge. När det är nyspolat och när man har en spelare mer på isen i början av perioden. Förutsättningarna kan inte bli bättre än det här så att klyschan är på väg att dö ut, va? Ja, vi kan hoppas kanske. Ja, vi ska försöka knäcka den. På annars sätt är det evigt tjatar om det där att det ska vara så svårt i början. Ja, visst. Kan man också tillägga att SSK vann skotten i första perioden med 17-11. Ja, det säger en del åtminstone i ledningsperioden. Och tusan, det är inte alltid man ser 28 avslut på en period. Inga bekymmer för norrerna. Skönt att se norrerna ändå. Det tar någon tiondel sekund, så funderar han, vad ska jag göra? Blixtsnabb i allt han gör tycker jag. Och, ja, det är en spelande målvakt och ibland är det som en extra vakt faktiskt i och med att han har väldigt fina handleder och nästan lika bra passningsspelare som vissa backar. Magnus Johansson. Bra jobbat av Döme. Här kommer Joakim Eriksson. Hocko ner mot Eriksson igen. Hävelid finns redo för att ta emot pucken på blå linjen också. Thomas Johansson kan bryta. Puck ner till Stanja. Så Södertälje får börja om. Har man en minut kvar av det där numerära överläget. Här kommer Janne Hocko. Kunde ha droppassat in i planen. Omicevic tar sig runt kassen. Tappar kontrollen över pucken tillfälligt. Samuelsson självklart. Här är Samuelsson. Och skott från Hoko igen. Benström. Tärnström. Limatainen. Och pucken upp på läktaren. Ja, flyttar pucken bra tycker jag, men när vi såg Limatainen ska ta skott här tycker jag man gör det helt fel läge. Även om man får fram det skottet så har inte SSK någon på mål. Så att det är ett bra jobb också utav Linköpings backar. Thornton som tekar. Ingen direkt powerplay-specialist. Där var Omicevic framför kassen. Calder. Och så skott Limatainen. Styrning av Omicevic. Har LOC fullt manskap på banan igen. Visa var pucken tog vägen. Han ger mig att jag vet att den tog upp i nätet. Den andra börjar som den första. Det är på något vis som att vi sitter och väntar på att det tänder till rejält i den här matchen. Ja, det är lite si och så. Vissa byter tycker det är riktigt bra intensitet och sen går det ner. Tempot växlar. Jag lägger ut pucken. Ner till icing. Och så här höll Linköping på tidigt i första perioden också.
Ja, det är ju så att det gäller att spendera så lite tid som möjligt i egen zon och ja, ska det då bli en icing så gör jag inte det någonting. Man spelar på bortaplan, man behöver inte bjuda på någonting. Loren har inga bekymmer. Uppfattar situationen kvickt. Håkansson som får en tackling. Bra jobbat av Tarvainen hela vägen. Hukko mot Peltola. Döme. Södertälje kontra. Ja. Här är Andreas Pihl istället. Långpassning ut mot Peltola. Som släpper. Gick hem. Tarvainen fanns in i skottsektorn. Här kommer skott av Vällivara istället. Oj, vilken möjlighet. Jyrki Vällivara igen. Mycket bra spel. Mycket bra spel. Ett tillslag på pucken. Vällivara avslutar. Men kolla fotbollsräddningen. Härligt att se. Rastislav Stanja. Vilken artist. Ja. Men det viktigaste. Han var pucken. Hur det ser ut spelar ingen roll. Absolut inte. Men det var en annorlunda slidning i alla fall. Det är läckert ändå väl att se att växla tempo på det här viset. Mycket bra anfall alltså. Det är bästa anfallet hela matchen. Jobbigt som motståndare. Även som vi såg i bild, jobbigt för Luleå. 1-4 på hemmaplan. Första matchen, nyckelmatchen. Intressant incident. Hög klubba ifrån Bemström på Johansson. Vinnerborg tar bägge. Får vi i alla fall en ganska skojig matchsekvens i spel 4 mot 4. Thomas Johansson och i Södertäljare nummer 24, Jeremy Bengtsson. Båda utvisades 2 minuter vardera för highstick. 2 minuter highstick med bägge två. Den mest tydliga såg vi att det var Bengtsströms. Ja, men kanske Thomas gjorde någonting tidigare som vi missade. Morrison. Kan han hitta medspelare? Släpper till Magnus Johansson och någon rör sig. LHC-spelarna flitigt på isen. Bra rörelse. Väldigt varmt testa skott. Det blir väldigt svårt när det blir så mycket ytor att försvara sig med den rörelse som LHC visar upp här. Ja, det gäller att röra fötterna så mycket som möjligt. Och det är så när man är 4 på isen, då har man en regel att man har varsin gubbe. Backarna har de två som är längst närmast målet och forward ska man ha på för att dela bra på fötterna. Tackström. Släpper ner pucken till Limatainen. Det gäller att inte ge bort någonting gratis. Han slår Limatainen oturligt pucken på den assisterande domaren. SSK kan ändå börja om här genom Tärnström. Karlsson. Calder till och med. En vall. Och släpper pucken. Här är en fin möjlighet för Envall som tar sig runt kassen. Företagsamt. Helt utan bevakning. Hey, 25 sekunder kvar. Per Eklund skyfflar ut pucken. Calder, utvisning på LHC-spelare. I detta nu. Per Eklund. Den där var ganska tydlig. Och vi ser här. Precis framför Vinneborg. Ja, det går inte blandat. Nu har vi alltså 4-3 i 15 sekunder. Tekning i Linköpings zon.
för Södertälje. Det gäller att vinna pucken. Vinner Linköping pucken, då kommer man skicka ut ner i SSK-zon. Och sen har vi då 5-4 i så fall. Janne Hokko. Mycket ytor nu alltså. Janne Hokko åker mot bortre stolpen. Här kommer Dick Ternström. Testar skott. Skjuter faktiskt mitt på Samuelsson. Här är han igen. Samuelsson. 5-4 nu. Har jobbat av Magnus Johansson. Nästan att Dick Ternström kan slå till direkt framför kassen. Benström släpper till Hokko. Och titta vilken möjlighet Elosi kan få. Fransén. Samuelsson som sett pigg ut matchen igenom försöker släppa mot Hokko som var tvungen att snedställa skridskorna för att åka offside. Ja, slarva där. Man har en möjlighet i en 3-2 situation. Lite noggrannare. Bra pil på offensiva blå. Det gäller att Knubbel tittar upp. Han hade möjligheten att slå en diagonalpassning mot Vällivara. Södertälje istället. Robert Karlsson släpper bakom ryggen. Thornton och Norrena. Knubbel lägger ner pucken. Limatainen. Ja, väldigt bra jobb utav Linköping så här långt där powerplayet. Man stressar väldigt högt upp i banan. Ge inte Södertälje någon tid att sätta upp något ordentligt spel. Thornton lägger in pucken att jobba på. Här kommer Calder. Thornton igen. Karlsson faller. Linköping fulltalet. Och då är det 5-5 igen. Peltola hinner först. Och släpper den direkt mot Tarvainen. Ja, det var listigt av finländaren. Ja, påpassligt. I och med att Stanja var ute på en egen liten utflykt. Ja, han fick ingen riktig träff på den Stanja när han la den bakom kassen. Ska vi se om Linköping kan flytta upp positionerna lite. Jag tycker den här andra perioden är man klart mycket bättre med än vad man var i första. Dödade den här utvisningen på ett ypperligt sätt. Södertälje vinner den här tekningen. Här kommer Bemström mot Thomas Johansson. Thomas Johansson med sig hela vägen som delar ut en tackling också. Tarvainen. Ja, nu sitter en del fotbollskunskaper kan vi se där också. Timmy Pettersson. Lägger ner en lång puck och Magnus Johansson börjar om i egen zon. LOC byter. Peltola. Tarvainen tillbaka till Peltola. Så tar han sig in på kassen. Trång där nere i sarghörnet. Timori Järvi sparkar pucken ut ur egen zon. Titta här då, Envall till Peltola. 3-2. Här då. Peltola ner mot Envall. Stanja har faktiskt kontroll på den här pucken. Nu får Robert Karlsson in i offensiv zon. Så delar han ut en av sina patenterade tacklingar mot Andreas Pihl. Han gillar ju att tacklas båda de där två. Ja, vi ser också Linköpingsspelaren de ser när han kommer. Tackar nu på NHL-manier. Men Norrena är snabbt framme med klubban. Ja, bra gjort. Kul sekvens i matchen. Klart mycket bättre fart nu. Visst är det det. Och så kommer den där icing-pucken. 8.55 in i andra perioden. Södertälje. Hemmalaget leder med 1-0. Målskytt Niklas Hevelid i den första perioden. Ni fick tacklingen där av Robert Karlsson.
Och ser vi också, ja, vi ser också Wellivaara. När han ser att Robert Karlsson kommer så låter man Robert Karlsson gå in före. Hallin har höjt ett varningens finger för Robert Karlsson. En nyttig spelare i slutspelet. Ja, härlig fysik. Fullfölj varje gång, så att sådana killar vill man alltid ha. Titta här. Tärnström. Så nära att få träff på pucken. Lima Tainen släpper. Och här då, Thornton. Norrena. Jakob Karlsson för redan se. Tim Eriksson. Ja, härliga dribblingsnummer av Fransén. Man brukar ju tala om fina handleder och sådana besitter ju Johan Fransén. Ja, Johan som har varit skadad här och kommit tillbaka och spelade kanske de två sista matcherna, så att kommer bli väldigt nyttig. Väldigt nyttig. Jag tror inte riktigt han är uppe i rätt författning än så länge, men det kommer. Det talas från Detroit-håll om att Johan måste få bättre poängproduktion med den kapacitet han besitter för att kunna få ta klivet över till Nordamerika. Ja, det stämmer nog. Johan som gjorde 14 poäng på 43 matcher, givetvis alldeles för dåligt av en landslagsspelare. Skapar sig ju själv egna lägen också i många matcher och åker på solåkningar som få kan prestera i elitserien. Här är skott från Timmy Pettersson den här gången. Knubel. Tillsammans med Weinhandel var ju Knubel bästa målskytt i elitserien. Anmärkningsvärt att Knubel var en mycket bättre målskytt i spel 5 mot 5. Framförallt med sina kollegor Huselius och Morrison. Men även med Mårtensson som testar skott högsta idag. Inte riktigt kommit igång den här linjen. Nej, det har inte varit den bästa i de senaste matcherna heller. Nej, det finns mycket mer att ta av. Samtidigt så gör Wenström, Norbäck och Burström mycket bra jobb varje gång de är inne på isen. De överglänser ju LHCs första line. Det måste ju vara nyckeln till att man leder just nu. Ja, den linjen jobbar mycket hårdare än vad LHC-killarna gör så här långt för. Vi får se hur länge man orkar också. Samtidigt ger de lillfingret så tar de hela handen, de där killarna. Så det gäller att ha dem under uppsikt hela tiden. Visst. Här kommer Döme för Södertälje mot Wellivaara. Jyrki Wellivaara. Släpper fint till Peltola. Har Tarvainen med sig. Peltola testar skott. Och det var väl rackan då att den ska upp där igen. Ja, nu är det den sidan den här perioden. I första perioden så var du i LHCs bås. Visst var det så. Så här ser Fredrik Norrena ut utan mask. Det är ganska varmt där innanför hjälmen. Så här ser den här mannen ut i keps. Ja, och utan mask. Det är riktigt. Ja. Oj då, Söderström. Kunde fått friläge. Här kommer Envall istället. Släpper fint. Men lite väl kyligt av Per Eklund. Han håller i pucken länge. Får nästan fram den till Envall. Han hade ju fint skottläge i första läget, Per Eklund. Ja, mycket bra. Har vi också då ett powerplay för Linköping. Det är Envall som hakas. Så nära. Är det Per Eklund får fram pucken till Fredrik Envall. Dragan Omisevic. Ung, lovande spelare. På tal om goda handleder så är det hans främsta styrka. Ja, Dragan måste däremot lära sig att jobba hårdare och oftare. Någonting han är väl medveten om. Magnus Johansson, bra passning! Mårtensson, det där ska vara mål.
Stania. Direkt skott där, Mårtensson. Ja. Allting mycket bra. Magnus Johansson över till Mårtensson. Mårtensson tar emot pucken. Stania hinner över. Bra spel, bra målvaktsspel. Fint av Magnus Johansson. Blicken för spelet. En annan sån, Brendan Morrison. Kan det lossna för det? LOC spel 5 mot 4. Morrison får tillbaka pucken. Magnus Johansson skjuter. Och då går klubban av. Olyckligt för landslagsmannen Magnus Johansson. Magnus åker och hämtar en ny klubba. Samtidigt som pucken återigen ger sig ut på picknick. Ja. Oturligt. Hoppas den här klubban fungerar bättre. Det kostar några tusen lappar. Ja, de är alldeles för dyra för att gå av så enkelt. Morrison försökte med en fräckis igen. Stack på egen puck. 1:10 kvar i numerärt överläge. Linköping i underläge. 0-1 i den här matchen när Mike Knubel slår ner pucken till Thomas Johansson. Thomas Johansson slarvar lite grann. Bra Södertälje. Mycket bra försvarsspel. Knubel kommer in fint, skjuter. Ja. Sån till Knubel. Morrison. Magnus Johansson håller i. Släpper till Mårtensson. Här kommer Knubel igen. Morrison. Eller så letar en öppning. Knubel. Som man gärna vill ha i bra skottläge. Magnus Johansson. Morrison. Bra gjort. Och här kommer skottet. Mårtensson håller i. Får ingen bra träff på pucken. Och Södertälje reder ut det här också. Ja, det gör man, men nu var det inte långt bort alltså. Mårtensson skulle nog skjutit i första läget. Han försökte hitta Knubel vid bortre stolpen. Risken när man inte har gjort något mål i matchen att man försöker överarbeta situationen på det här viset. Ja, det känns lite som att Linköping gör det när man har den här målchansen. Mårtensson med två utsökta lägen i 5-4. Det vill sig inte. Peltola. Tarvainen. Håkansson åker in framför kassen. Där var det stängt. Och Stanja håller i. Ja. Modo leder mot Färjestad med 2-0. Det andra hemmalaget som leder. Viktigt för Modo och Södertälje om man ska hänga med i den här matchen att vinna sin öppningsmatch. För spänningen. Timrå leder fortfarande och Kappanen håller nollan. Och då lite pressad Norrena. Kim Eriksson. Fin åkning. Lindström. Janne Hoppo först. Ner till Icing. Den här gången är det Lose Klacken som får bua. En klart bättre fart på Linköping nu tycker jag. Man har flyttat upp positionerna. Man åker med skridsko, är lite hetare. Har också tagit över här. Den här delen av perioden tycker jag. Södertälje har fått matchen lite dit man vill. Ja, samtidigt så är det inte bra att bli för mycket tillbakapressare heller. Va? Söderström testade med skott. Här kommer Joakim Eriksson. Bästa poängklockare i grundspelet. Håller ner mot Thornton.
Och titta på Omucevic. Kom ångandes mot den bortre stolpen. Thornton fram mot Calder. Det är mål. Det är 2-0 Södertälje. Målet kommer lite överraskande. Thornton, Calder. Och där hängde inte ens Fredrik Norrena med. Nej, det är Söderström som inte hänger på Calder. Vi ser han där. Och han styr den innan Norrena hinner göra någonting. Listigt. Det här känns ju inte som några spektakulära värvningar från NHL. Två grovjobbare som kan bli väldigt nyttiga för Södertälje i slutspel. Ja, jag var faktiskt på väg att säga att vi har sett väldigt lite av de här pojkarna. Ja, men, jag hann inte. Men de kanske kände lite som jag kände. Dags att sätta igång. 2-0 Södertälje. Ja, lite överraskande. Det låg 1-1 i luften. Länge sedan Södertälje var i Linköpings zon. Hitta medspelare i form av Morrison. Här kommer det istället till SSK. Pil tittar upp. Här då. Det kan bli en riktig gratis chans som försvann ganska fort. Joakim Eriksson. Tony Mortensson. Trampar in i offensiv zon. Stöter på Janne Hoko. Har gjort ett bra jobb även i försvarsspelet den här kvällen. Jansson lägger ner pucken att jobba på för Peltola och Karvainen. Se kan behålla trycket. Jakob Karlsson. Och Hävelid. Karvainen. Här kommer Hoko också. Omicevic hittar rätt med passningen. Hoko i bra skottläge. Skott för styrning mot Omicevic. Och nu känner man igen matchbilden som det brukade se ut när de här lagen möttes de senaste åren. När Södertälje kontrade sig till de flesta möjligheterna. Och vann ofta matcherna. Ja, det var lite öppnare igen och direkt fick Södertälje med och säga till dem. Som du påpekade tidigare, Roger, att exempelvis borta mot Mora, då trampade Hellos i gaspedalen i botten först i avslutningsperioden. Ja. Jag tycker ändå att man gör en klart bättre andra period. Visst gör man det? Ja, man är lite mer arbetsvilliga och åker mer skridskor. Också skapat ett par hyfsade målchanser. Har haft marginalerna mot sig lite grann. Envall, bra passning till Eklund. Framför kassen finns Fransén. Skapar möjligheter hela tiden. Det är i avslutningsfasen det inte riktigt vill sig. Fransén inne med Embal och Eklund istället för Söderström. Kan LHC ha gått ner på tre formationer redan nu? Så kan det vara.
Eklund släpper till Magnus Johansson. Där kommer Fransén med skott. Så vi ser om Magnus Johansson kan ta sig hela vägen. Ja, det kan han, men han träffar inte målet. Vita tekare. Nordström som vinner tekningen mot Morrison. Det lag som vinner tekningarna brukar man oftast säga det lag som man kan känna är det hetaste för dagen. Ja. Lyscha. Faktiskt. Ja. Här kommer Tony Mårtensson. Vad möjligheter han har haft i den här andra perioden. Se om inte den tar ribbastolpe. Han tar utsidan. Ytterligare en bra möjlighet utav Mårtensson. Ja, fortsätter han så här får han snart sin fullträff. Mårtensson som också förlängt kontraktet och blir kvar i ytterligare några år. Ja, fram till 2007 om jag inte har läst fel någonstans. Det spärrade första räddningen för dagen. Ja, förmodligen ända också. Det ska mycket till att inte Norrna står hela den här slutspelen. Spärrade fick åtminstone en period senast den avslutande. Och vi 71 borta med 4-0. Thomas Johansson lägger in pucken i en mil hög av spelare. Och Stanja blockerar. Så lite irriterat. Knubbel som är framme. Det är klart att det är lag som ligger under här. Vill ha den här typen av situationer lite grann. Och få det lite irriterat för att komma igång. Ja, vi ser också att Bemström, Norbäck, Burström. De är på isen. När Morrison, Knubbel och Mårtensson är där. Som satte full fart, hade Norbäck. Bemström, Burström åker på pucken. Knubbel, in i offensiv zon, det där är bra gjort. Försöker släppa bakom ryggen. Morrison finns där också. Hamnar i ett litet slagsmål med Timmy Pettersson och då åker båda spelarna ut. Det tjänar ju Södertälje mest på. Ja, det är ju spel 4-4 men Morrison är lite frustrerad. Avslutar både första och andra perioden i utvisningsbåset. Ja, SSK-killarna där med i ansiktet på han hela tiden och ger han inga möjligheter att få de här ytorna som han är så bra på att få. Nu sitter Timmy Pettersson en gång faktiskt till LHC för ett tag sedan. Han är intresserad av att värva av Pettersson. Han hamnar i Södertälje. Brennan Morrison. Stor idol för många ungdomar i Kanada. Och spelar då för hans inställning. Halvminuten kvar av mittperioden. Spel 4-4. Tämligen chansartat, det ser vi här. Peltola. Södertälje hamnade på rätt sida igen. Peltola igen. Det är halt där ute. Harvainen, 3 sekunder kvar. Känner vi ett skott? Nej. Kristoffer Nogren. Men
Södertälje vinner första perioden 1-0 och vinner andra med samma siffror. En av matchens stora profiler, självklart hemmamålvakten Rastislav Stanja. Och det vet du om, Tony Mårtensson. Omöjlig Stanja idag. Ja, än så länge i alla fall, men det är två riktigt dåliga avslut av mig också. På första måste jag göra mål när Mange passade det. Kändes lite grann som att du tog för god tid på dig, kan det stämma? Ja, det stämmer. Jag skulle ha skjutit direkt. Han flyttade sig över där, så det var inte så mycket att skjuta på. Det positiva måste väl ändå vara att du känner att du får möjligheterna? Ja, det är alltid något i och för sig. Nu måste, i slutspel måste man ju mål på den här chansen. Det blir inte så många. Du, hur tycker du hur spelet är i övrigt? Nej, vi spelar ju inte så bra alls. Södertälje spelar defensivt, vi spelar väldigt strikt. Och de släpper inte till så mycket chanser, men fortfarande 20 minuter kvar, så mycket kan hända. Tycker du att ni gör en bättre mittperioden då? Ja, det gör vi helt klart. Sista 10 så spelar vi riktigt bra. 4-4, inledningen av tredje. Spännande. Ja, det blir kul. Det är bra, Tony. Tack. Rätt inställning från Tony Mårtensson. Absolut, självkritisk att han skulle missa. Att, han missade två jätteläge. Och han vet om vad han gjorde för fel. Han vet om vad han gjorde för fel. Så att, han höll med oss också. Klart mycket bättre. Mittenperiod ut LHC. Nöjd med sista 10. Tyckte att det var väldigt spännande att börja 4-4 sista perioden. Kyle Calder, what do you think about the match so far? You know, it's we're just working hard. You know, it's they're a great team. You know, they finished second this year, so you know, we just got to go hard and you know, keep sticking to our game plan. You know, just do the little things, get the puck in deep, and you know, try and roll it over and create turnovers. Do you think you and Scott can pick your game up a little notch when it comes to these games? Absolutely. You know, you got to be ready for these. These are the ones you get excited for. You know, you just don't play and quit. You know, this is what it's for right now, is that medal. You know, and you know, we want it in there. Kyle, from out of nowhere, what happened? Tell us about the goal. Scott saw me snuck behind the two defensemen, and he just threw it on net, and I just you know, tried to redirect it as best I could, try to get it on net, and you know, I was able to. He slid over, and it you know, just slipped through his legs. And what are you going to talk about now before the third period? You know, just you know, keep going the same way we have been. You know, keep it simple, and you know, don't do anything we haven't been doing. Just keep going with the same game plan we've had all game. What's the team's absolute strength in these games? Just work hard. You know, we're the underdogs here, and we just come here to work hard. You know, it's a bonus for us to be playing right now, so we just have to work hard. And you know, I think that's our biggest strength, is working hard and you know, just doing the little things. Thank you, Kyle. Thanks, guys. Thanks. Ja, hårt jobb kan vi säga. Det var det han talade om allra mest, Kyle Calder. Ja, och de är ju underdog, som man säger. Linköping är ju stor favorit, och de måste göra de här små sakerna rätt hela tiden, som man har gjort i två perioder. Inte göra något överhastat, utan stick till matchplanen man hade. Man hade ett sätt att spela som man pratade om innan matchen. Man har gjort det i två perioder, man kommer göra det även i tredje. Men visst var det överraskande när målet kom? Väldigt överraskande. Jag tycker då Linköping hade flyttat upp positionerna, tagit över spelet. Så att det var egentligen en gång som Södertälje kom upp i anfallszon, och det slutade lyckligt. Man har lite flyt, men man jobbar väldigt hårt, och man leder med 2-0. Kan det vara så att vi ska titta på resultaten i övrigt i de andra matcherna? Ja. Det ska vi faktiskt, och det ser ut på det här viset. Luleå mot Frölunda, den matchen ser avgjord ut 1-5. Fruktansvärt imponerande. 5 mål på bortaplan efter 2 perioder. Starkt. Djurgården Timrå 0-1 fortfarande. Bra målvakter. Och Modo 2-0 mot Färjestad. Ja, de har ju haft mycket powerplay, som vi hört. Nu har det resulterat också. 2-0, det är bra. Modo behöver den här. Starkt hemmalag, har inte förlorat på de 13 senaste, tror jag. Nej, men bra hemma, man har fått tillbaka många spelare. Man har ett bra lag. Det gäller också att de vaknar. Vi har varit lite besvikna på Modo under säsongen. Vi har haft väldigt höga förväntningar. Salo storspelare har varit lite så där under säsongen, men vi vet vad han kan. Hörrni, på Kanal Plus huvudkanal så kan ni nu titta in hos Arne och Ankan om ni vill. Vi ska ägna oss åt programinformation under några minuter framöver. Sen är vi tillbaka från Scania-rinken. Sann historia om hur Pancho Villa sålde sin revolution till högstbjudande. You're taking the bait, Mr. Thayer. You're gonna film the battle. I'm going to try.
25,000 as before. Gentlemen, the Mutual Film Company is about to make history. If only they didn't all look so crummy down there. We can help them look better. I know we can. It's a page of lies. It's a wonderful scene. Somebody beat us! See Antonio Banderas and starring Pancho Villa as himself. I mars på Kanal Plus. Restless. They were chomping at the bit. This is what they were waiting for. En författare får en dag ett oväntat besök. He's a fire captain and he just lost most of his men. He's got to give the eulogies. He says he can't write them. He needs a writer. I keep hearing, you know, these speeches from politicians on TV. Hero this, hero that. I don't even recognize them. Some of the families, they want to have a service, so I got to get up and I got to talk in church. What am I going to tell those families? Sigourney Weaver och Anthony LaPaglia i ett känsligt drama baserat på en verklig händelse. The Guys. I mars på Kanal Plus. Det har varit roligt. Och det har varit underhållande. Men nu är tiden inne för lite allvar. Åtta lag. En mästare. Slutspelet från Elitserien på Kanal Plus och på Kanal Plus Sport. Kanal Plus. 250 matcher från Allsvenskan och Elitserien. Vilket tempo! Bara för dig som har Kanal Plus. Vilken dragning! Ja, det är underbart. Det måste vi visa igen. Vilken fart! Och massor av målchanser. Och det är allra högsta klass. Strålande fotbollsunderhållning. Säsongskortet med 250 matcher från Allsvenskan och Elitserien för 99 kronor i månaden. Så lite sidestep. Snälla, jag dör om du lämnar mig. I die if you go from me. Jag vet, jag är en svag människa. I know, I'm not so strong. Some music. TV, bredband och telefoni i ett och samma jack. Kanal plus 250 matcher från Allsvenskan och Elitserien. Vilket tempo! Timrå leder där, ja, med 1-0. Henrik Zetterberg, inte helt okänd målskytt för Timrå. En match där det rapporteras om inte matchen sett bra rent hockeymässigt. Lite ren slutspelsmatch kan man säga. Väldigt tuffa tag, väldigt fula. Ja, det är Linköping som tar över allt mer av spelet här i Scania-rinken, men det är Södertälje som gör målen. Ja, det är så. Linköping har spelat klart mycket bättre här i andra perioden. Men Södertälje hade en chans, gjorde mål på den, så att därav 2-0. Tycker du, Ragge, att de känns som det lite hetare laget också, hemmalaget Södertälje? Ja, man vinner lite fler närkamp. Man spelar lite rejäla, men LHC har flyttat upp positionerna och är lite på gång. 2-0 i Scania-rinken. Målskyttarna i första perioden, Niklas Evelid, i andra Kyle Calder.
TV, bredband och telefoni i ett och samma jack. Trials are too important to be left up to juries. För att kunna vinna en rättegång. This case is about money. Gäller det att övertyga juryn. We're just gonna put on a countdown and we will buy his verdict. Men till vilket pris? $500,000 to walk away from my jury. Och med vilka medel? Are you gonna swing this my way? If you pay? Yes. Efter en roman av John Grisham. We have a deal. Congratulations, Mr. Fitch. You just bought yourself a verdict. Med Dustin Hoffman, John Cusack och Gene Hackman. You still trying to get off my jury, is that it? Runaway Jury. I mars på Kanal Plus. They come to hotels in the night to do dirty things. Dirty Pretty Things. Om en värld där allt är till salu. My whole business is based on happiness. I do not want to get involved. Men en kvinna på jakt efter ett nytt liv. How old are you? 22. How old do you want to be? Råkar se mer än vad hon har råd med. Don't concern yourself with who comes and who goes. What do you think of the girl? She's my next customer. I won't allow you to butcher her. Se den engelska thrillern. Dirty Pretty Things. I mars på Kanal Plus. Det har varit roligt. Och det har varit underhållande. Men nu är tiden inne för lite allvar. Åtta lag. En mästare. Slutspelet från Elitserien på Kanal Plus och på Kanal Plus Sport. Vi är bara inne i match 1 ännu mellan Södertälje och Linköping. Det står 2-0 efter två spelade perioder. Ett mål i första perioden av Niklas Evelid och ett i den andra av Kyle Calder. Ja, lite oväntat. Linköping har då flyttat upp positionerna. Vi väntade nästan på 1-1. Men man stack emellan och gjorde 2-0, så att psykologiskt. Hemmamålvakten Rastislav Stanja har spelat bra. Han har haft lite tur. Men så har också Tony Mårtensson, som han själv berättade, dröjt lite för länge i avsluten. Han måste klippa till direkt. Ja, Stanja har gjort ett par härliga förflyttningar och då hunnit över när Mårtensson har tagit emot pucken istället för att leverera direkt. Ska vi titta på höjdpunkterna då? Från första perioden, Janne Hoko med backskott och där dyker Niklas Evelid upp. Han gör sitt tredje mål för säsongen. Ja, vi såg också 3 SSK-are mot 2 LHC. Och här då för LHC med ett uppspel som till slut hamnar hos Vällivaara. Ja, det bästa anfallet på hela matchen. Lite annorlunda räddning av Stanja, men han tog pucken. För tempoväxling noterar vi också. Skott Magnus Johansson, trodde vi. Passning blev det till Mårtensson istället. Där har vi läget. Han tar emot den istället för att leverera direkt. Och så den här möjligheten, en av få för Södertälje i matchen. Thornton, Calder, 2-0. Söderström tappar bort Calder en tiondel. Det räcker för att Thornton ska hitta Calder, vi har 2-0. Och det här kom mycket överraskande för framförallt LHC. Kyligt. Det här är Peltola, nej det är Mårtenssons möjlighet på slutet, va? Ja, det är Mårtenssons tredje möjlighet att ta ut sidan, så att han har skjutit in sig nu. Vi väntar oss framförallt mer av formationen med Mårtensson, med Knubbel, med Morrison. Ja, det tycker jag. Samtidigt så måste vi berömma Södertälje-killarna som är inne just då. Oftast Bemström, Norbäck, Burström som jobbar otroligt hårt. Ger de här killarna inga ytor, utan de är ansiktet på dem hela tiden. Och det är jobbigt. Vi har också sett att Morrison börjar bli lite frustrerad. Vi såg att det var 28 avslut i period nummer 1. 7-7 blev det i andra. Och det är väldigt jämnt på utvisningarna också. 6-6 i båda. Tycker att Vinneborg håller en väldigt bra nivå. Det är lugnt och fint ut och inga klagomål, så att som det ska vara.
passningspoäng noterar vi också till unge Dragan Omicevic. Då Calder gjorde mål här i andra perioden. Ja, det är två lag som leder på hemmaplan. Två lag som måste vinna ikväll. Vi snackar Modo och vi snackar Södertälje. Definitivt. Vi har också hört uppifrån Örnsköldsvik att Modo har gjort sina kanske två bästa perioder under säsongen. Leder helt rättvist och gjort det väldigt bra. Hasse Jonsson gjorde 1-0. Alexander Sten gjorde 2-0. Så att man leder på plus. Ja, det är nu man ska spela som bäst. Ja, precis. Det är kanske det här de här killarna har väntat på hela året. För vi har höga krav och förväntningar på Modo. Spännande att se om Djurgården kan vända den där täta matchen mot Timrå. Också bara ett mål ännu i Globen. Väldigt tidigt i matchen, 1-0. Kapanen står. Gör det förmodligen otroligt bra. När vi kom in i början av andra perioden, då hade hemmalaget spel 5-4. Nu är det 4-4 som gäller. Vad tror de båda tränarna spekulerar? Ja, det är ju så att Linköping måste få tidigt mål och få kontakt. Man kommer givetvis satsa lite mer framåt. Samtidigt, man måste vara väldigt försiktig så att man inte blottar sig för mycket. För blir det 3-0, då tar matchen över. Mm. Är det någonting mer de ska fundera över spelmässigt Linköping att förändra eller kan man chansa? Måste bli lite hetare, måste få fler killar som är delaktiga i spelet. En del åker mycket skridskor och jobbar hårt, men de är alldeles för få. Roger Melin har tagit över allt mer av händelserna ute på isen offensivt, men det vill sig inte riktigt. Vad tycker du? Nej, vi får inte in något ordentligt. Vi är inte kanske riktigt heta in på mål och som ja, vi borde vara. Men framförallt så är vi inte tillräckligt själviska när vi ska ta avsluten, utan vi vill göra det lite för snyggt hela tiden. Visst är det väl så? Är det någonting mer ni ska ändra på här i tredje? Nej, jag tycker vi har kommit mer och mer ju längre matchen har gått och det är bara att försöka nöta på här nu, men som sagt, vi måste ta mer avslut och jobba hårdare in på mål. Kommer ni spela med 3-5 i slutet av matchen? Ja, vi kommer att prova att gå ner lite på folk nu så får vi se vad det leder till. 4-4 inledningen av tredje, vad säger du kort? Ja, det är så som det här. Det spelar ingen roll om det är 4-4 eller 5-5. Vi jobbar på, va? Ja, okej. Okay. Tack så mycket, Roy. Tänkte att Roger skulle ge oss en liten insider där. Men vi fick inte det. Det fick vi inte, du. Nej. Roger Melin, succé-tränare måste ändå sägas. Så här långt hos LHC, även om det blev sorti redan i kvartsfinal förra året som favorit mot Timrå. Nu spel 4-4 i inledningen av den tredje perioden i underläge 0-2 mot Mats Hallins vilt kämpande Södertälje. Ja. Ska väl då försöka hålla koll på om man har gått ner på 3-5 eller om man gör några andra förändringar. Borde Melin. Då drar vi igång det som kan bli den sista perioden i den här matchen. Får LHC ett mål, då kommer det bli hur spännande som helst. Hävelid lägger ner pucken. Jakob Karlsson längs runden. Popovic. Ska vi se. Kristoffer Norgren. Ganska defensiv uppställning från LHC. Som alltså har Morrison utvisat. Du behöver inte nämna var den pucken hamnade. Det gör jag faktiskt inte. Pentola. Lägger ner pucken. Det blir en lite
Lurig sargstuds. Andreas Pihl testar skott. Aningen för högt. Och då kommer Södertälje och LHCs femte spelare in på isen. Timo Pettersson. Brennan Morrison. Peltola mot Mårtensson. Fin mottagning, men han fick inte riktigt med sig pucken. Mårtensson till Morrison. Och där skapar man en hygglig möjlighet. Och Peltola som dök upp i den här formationen. Thomas Johansson. Och titta, det blir retur! Stanja släpper den. Tänk om Mårtensson hade fått bättre träff. Så det är nära en utvisning också när... när Mårtensson trippas framför motståndarmålet. Döme. Här kan istället Edose kontra. Morrison skjuter. Ja. Testar de Stanja flera gånger om. Mårtensson in till Knubbel! Och vilken möjlighet, två gånger om! Men han stänger till vid sin första stolpe, Stanja. Ja, men de har inlett mycket bra här i tredje perioden, Linköping. 4-5 skott redan efter 2 minuter, så att man har trampat gasen i botten. Nästan lika många på, som på hela andra perioden, och då spelar man ändå ganska bra. Knubbel går i bräschen för det här anfallet. Tar sig runt kassen, han är stark, håller... klubban med en hand, släpper till Jakob Karlsson. Timo Rihjärvi, ut med pucken ur zon. Jakob Karlsson. Lundvall. Fortsätter de så här, då kan de mycket väl få utdelning snart, LHC. Här kommer Per Eklund. Den här pucken håller Stanja. Ja. Men vi såg det vi pratade om. Han var en typisk puckmotare, sa vi. Han släppte också en onödig retur här tidigare. Och det kunde blivit riktigt farligt. Vi ser att det vi såg i slutet på andra perioden. Franzén spelar med Embal och Pelle Eklund. 33-76. Söderström har ju inte alls på samma vis färgat sedan återkomsten från Färjestad. Bra jobbat av Samuelsson och Döme. Här kommer backskott. Hävelid får en ny klubba. Tappade klubban i skottögonblicket. Han var snabbt tillbaka och hämtar nya här igen. Niklas Evelid. Domicevic. Här fanns också Thornton. Intressant att matcha unge Domicevic ihop med transatlanterna. Som står för det grova arbetet. Här då ska vi se om Södertälje kan skapa någonting. Det blir ingenting av det där. Det var Kolder som tog sig framåt. Limatainen, Kolder står kvar! Och det gör Norrena också. Titta på Norrena, så snabb han är att sätta igång spelet. Här kommer LHC 3-2. Peltola har Tarvainen med sig, men får inte fram pucken till honom. Bra försvarsspel, Petri Limatainen. Ja, samtidigt svagt utav Peltola som slutar åka skridskor. Tappar fart. Här kommer Peltola igen. Köksvägen, den gick inte hem den gången. Det ser lite nonchalant ut ibland. Ja, det är just de här tillfälligheterna. Det blir inte så många 2-1, 3-2. Då får du inte slösa bort dem, men ge bort dem här. Han ville att backen skulle söka upp honom. Döme mot Jakob Karlsson. Ser vi aktion. Släpper ner pucken till Hävelid. Ja, ser vi där Hävelids klubba går av. Just det. Norbeck släpper pucken till Bemström. Bemström runt kassen. Släpper iväg ett skott. Magnus Johansson.
Mange igen. Morrison. Ja, fint gjort. Bra försvarsspel också, Timmy Pettersson. Som söker upp Brendan Morrison med kroppen. Döme. Bra brytning. Morrison. Han har inte så många lagkamrater med sig. Pucken ut över sargen. Andra gången här Döme spelar rätt in i banan. Måste spela med lite större marginaler. Kanske lite enklare. Kan tendera vara lite ojämn ibland, Robert Döme. Ja, är då slovak. Och de spelar inte riktigt som vi svenskar gör, om man kan säga så. Eklund som vinner tekningen avslutar själv. Och det där borde vara mål igen, tycker man. Pucken studsar och hoppar på Stanja. Men den hoppar aldrig in i nätmaskorna den här gången heller. Nej, utan har lite flytt, som du säger. Det studsar fram och tillbaka, men än så länge så studsar det rätt. Jag måste ändå säga att LHC har faktiskt förtjänat att göra ett mål i den här matchen. Med de chanser man har radat upp. Men också beröm, som du säger, Ove, till hemmamålvakten Stanja. Eklund lägger ner pucken. Hemvall mot Hoko. Låser varandras klubbor. Snabb passning av Thomas Johansson. Lite väl chansartad. Samuelsson faller, utvisning på Thomas Johansson. Interference. Samtidigt så ska Döme spela fram pucken till Micke Samuelsson, som då blir helt fri. Där ska han lägga pucken. Men han vill göra på egen hand. Så vi får då ett powerplay istället för Södertälje. Eklund helt på egen hand. Titta! Är den uppe och studsar på hjälmen på honom också? Jag tror eller? Faktiskt att det studsar överallt. Per Eklund. Tärnström. Lägger ner pucken. Mikael Håkansson. Lång puck att åka på för Mårtensson mot Stanja. Ja. Det såg faktiskt lite nervöst ut. Spelar hemma publiken. Spelar med självförtroende. Ja, visst gör han det. Tärnström lägger ner pucken igen. Med Calder. Robert Karlsson. Här är Calder igen. Och vilken fin möjlighet! Men Norrna räddar. Limatainen håller in i skottet. Han skulle nog ha skjutit. Hela publiken stod och skrek skjut. Thornton sista gången. Bemström var det här. Bemström skjuter själv. Ribban. Ribban. Just det. Snabbt uppfattat. Fin sekvens av Södertälje som skapar tryck i LHC-zon. Ja, mycket bra. Ser vi Norren också komma ut väldigt långt, gör det bra. Kommer Limatainen som inte skjuter. Hela publiken stod ut på skrik. Ja. Visst är det hemma publiken. Men det är ett riktigt bra powerplay. Vi noterar också att det är utjämnat i Globen. Det som förväntades bli en tät tillställning. Tolv minuter har LHC på sig att vända den här första kvartsfinalmatchen i SM-slutspelet 2004-2005. Ingen kan väl förvänta sig, förutom Mats Ahlin och hans mannar och supportrarna runt Södertälje, att man ska kunna lyckas besegra LHC över 7 matcher. Det vore väldigt snöpligt för Linköpingsklubben.
Janahoko med ett färskt tvåårsavtal signat idag. Norbäck. Och skott direkt, Jörgen Bemström. Håkansson. Till Välivara. Och visat sig skicklig med klubban. Och utvisning på Södertälje-spelare. Det är Erik Norbäck som åker ut, va? Jag får korrigera dig. Stania åker för tripping. Ja, bra snack. Vi ser på reprisen här, Välivara. Då ser vi Stanias klubba där. Det var ju Stanias klubba som var framme. Ja. Och därför han blir utvisad. Låter logiskt. Hallin har rätt ut många numerära underlägen. Det är inte så att LHC har saknat chanser i den här matchen. Det har blivit hetare och hetare. Det gäller att klippa till när man får chanser också. Ja, nu är det ju ett gyllene läge. Jörgen Bemström sitter av straffet. Den här publiken applåderar när man får ut pucken ur zon. Bra jobbat av Anders Bjurström. Ja, mycket bra. Nej, de gör en stor match. Norbäck, Bjurström, Bjurström som sitter och utvisar. Här kommer Mike Knubel in i offensiv zon. Levererar mot Mårtensson. Skott Thomas Johansson på Södertälje skridsko. Så får LHC börja om igen. Snart halva tredje perioden avverkad. Stanja håller nollan. Här kommer Mårtensson. Morrison, aj då. Två mot en. Inte bra. Två mot en för Södertälje. Samuelsson släpper pucken fint. Och det ska vara mål. Och det är mål. Även om Norrena är förbaskad. För att både han, Joakim Eriksson och pucken far in i kassen. Binneborg har då signalerat att han ska ringa upp. Ja, det är väldigt svårt att se härifrån. Det är väldigt svårt. Är det en LHC-klubba som är sist på pucken? Frågan är om Morrison var sist på pucken. Ja, jag tycker pucken är i mål. Ja, det är den. Pucken är i mål. Men sen om Eriksson är där innan. Då ska vi se vad huvuddomare Marcus Winneborg gör för tecken efter det här samtalet. Hemmalagets poängkung två säsonger i rad. Joakim Eriksson framspelad av Mikael Samuelsson i numerärt underläge. Med 3-0 mål som kan avgöra den här matchen. Klockan står på 10.04 i period nummer 3. Ganska skönt att se en stor del av publiken som står upp och applåderar. Ja. Och så här laddar de, man har inte varit på 14 år här inne. Ja, vi ser att de rullar sekvensen alltså fram och tillbaka. Och för att förklara Ragge vad det är man kikar på just nu. Ja, man tittar ju på om pucken var inne helt enkelt. Och man gör det från många olika vinklar. Det ser vi då på munnen att han har ett snack med Winneborg. Som snart kommer att delge. Winneborg håller för munnen så att vi inte ska se vad han snackar om. Här kommer huvuddomaren. Är vi alla intresserade av vad han ska delge oss? Mål!
3-0 Södertälje. Genom nummer 10 Joakim Eriksson, även om Thomas Johansson vill ha en diskussion. Ja, pucken är över. Pucken är över linjen. Det var fint. Man fick en möjlighet i 2-1. Mikael Samuelsson höll i pucken så där lagom länge och levererade fram till Jocke Eriksson. Ja, i spel 4-5. Ja. Då är det en minut som återstår av LHCs numerära överläge. Och de måste göra mål. Ja, vi kan väl säga det, va? Ja, de måste göra mål, annars blir det oerhört jobbigt. Och göra 3, sista 9. Fransén jobbar in pucken i offensiv zon. Här kommer Envall. Ska vi se, Tarvainen släpper av bussen. Välivara. Här är Håkansson. Det blir väldigt jobbigt för Tarvainen som ändå hinner dit. Det var starkt gjort. Fransén lägger ner pucken för retur. Men den här gången håller Sanja pucken. Ja, ingen större fara. Ingen Linköping spelar fram till kassen. Du måste ha folk fram till kassen för att störa Stanja. Annars gör du inte mål på han idag. Tickning offensiv zon för LHC. Halvminuten kvar av det numerära överläget. Det är Södertälje som har gjort ett mål i varje period i den här matchen. Leder följaktligen med 3-0. Tarvainen söker skottläge först. Skottet kan komma här istället. Stanja räddar. Tarvainen igen som gör ett bra jobb i det här numera överläget. Fransén, ingen utvisning. Tarvainen igen, Håkansson framför kassen. Får inte till något bra avslut. Ska vi se om Håkansson kan få fram pucken mot Fransén. Här är Välivara. Återstår det bara en sekund av det numera överläget. Och då är Södertälje fem spelare på banan och Bemström lägger upp isen i neutralzon. Han jobbar väldigt bra att göra med Södertälje. Thomas Johansson lägger ner pucken mot Stanja. Och då får åtminstone ändå se en teckning ner hos honom igen. Kvällens publiksiffra 5754. 5754. Ja du, 5754 var det bara på läktarna. Ja, jättekonstigt när de säger till oss att det är endast 300 biljetter kvar. Och allting tyder på 7200, så att ja, om vi har lurat någon så får vi be om ursäkt. Det är alltså 1500 tomma platser här inne i kväll. Magnus Johansson tar sig in i planen, får till ett avslut till slut. LHC kan snappa upp pucken igen genom Magnus Johansson. Knubbel. Och där kommer Morrison på skott. Men det vill sig inte. Magnus Johansson. Bra gjort igen den här gången på backhand. Får inte fram pucken till någon medspelare. Det är knappt 8 minuter kvar av den här matchen. Samuelsson som misslyckades med att ta in pucken i offensiv zon och få kontroll där nere. Håkansson lägger ner pucken och då byter lagen. Södertälje kan nu spela lite mera på säkerhet och inte gå bort sig. Här kommer pil för LHC. Och så är det Södertälje-spelare som täcker i form av Popovic. Bra gjort. Så farligt ut framför Stanja igen. Tarvainen. Peltola. Där framme finns Musse Håkansson. Peltola. Kan han hitta medspelare? Norgren. Pucken upp.
nätet. Ja, återigen så går man ner och täcker skott. Visar stort hjärta, härlig inställning. Ja, Pihl hade ju ett hyggligt läge att skjuta, men då täckte Popovic bra. Ja, nu senast tror jag att det var Micke Samuelsson som så länge sedan täcker när Kristoffer Nordgren skjuter. Roger Melin skjutade vid. Han ser inte så aktiv ut i sin matchcoaching. Nej, han är klart den lugnaste av de två där ute ikväll. Fransén testade skott. Här kommer Södertälje med spelvändning. Och så irriterat nere i sarghörnet. Nordgren. Och Karlsson. Och inga högoddsare direkt. Winneborg låter det här gå lite grann. Robert Karlsson får in den höger. Och så griper de båda assisterande domarna in. Nogen är inte riktigt klar med Robert Karlsson. Och där får Nordgren in två vänstersläggor. Ja, det här har vi väntat på något vis. Ja, det har vi gjort. Lite känslor. Gillar väl inte riktigt den här linjen, men den är emellan om man slår. Titta där nu. Robban Karlsson, stor publikfavorit i den här arenan. Ja, så också att han hade ett litet jack i pannan. Robert Karlsson lämnar isen med matchstraff. Det gör också Kristoffer Nordgren. Och som ni ser med den här plingen så har Timrå återigen tagit ledningen i Globen. 0 ska gå i bräschen. Och så försöker Nordgren att mojsa lite grann med hemmapubliken också innan han kliver in och tar en tidig dusch. Titta där. Tur att det finns en ordningsman där inne. Ja, det är bra. Det... se varför det startar där. Karlsson mot Nordgren. De känner väl till varandras förflutna också, de här två. Och så är det igång. Se hur Winneborg bedömer det här. Han har hållit sig ganska kall innemål hela vägen. Ja, gjort en bra match. Mm. Det har varit lugn stämning där ute, tycker jag. Så att, ja, det här drar igång igen, va? Här måste linjemännen. Här får Nordgren in ett par krokar. Och därav då spricker det i pannan på Robert Karlsson. I tiden 13:20 så har vi en dubbelutvisning. I Linköping så var det nummer 29 Kristoffer Nordgren och i Södertälje var det nummer 14 Robert Karlsson. Båda utvisades 5-20 minuter för Raffi. 5-20 för båda spelarna för Raffi. Och jösses vad mål de gör uppe i Luleå. Tre för hemmalaget där också, men Rödlund har gjort 7. Och det blir inte lättare när Luleå ska till Skandinavien. Definitivt inte. Många starka hemmalag i den här kvartsfinalserien. Som sig bör.
Otäckande Frölunda, det är att de är lika starka hemma som borta nästan. Ja, de är nästan bättre på bortaplan tycker jag, för de har otroliga spelvändningar. Det är så att på hemmaplan så måste ju hemmalaget brotta sig lite mer. Morrison försökte hitta Knubel framför kassen. Knappa 6 minuter kvar, Mårtensson. Nu är det Döme. Släpper fint. Och möjlighet Samuelsson. Kasparsson in och spelar. Fin mottagning där. Fransén. Och skjut med pucken. Här då kan vi få en reducering. Fransén lyckades inte med avslutet. Jakob Karlsson stoppas av Döme. Hevely tittar upp. Slår den här frippassningen mot Omicevic. Håll på att gå hem. Och titta, det här kan bli en fin möjlighet. Envall. Och Fransén kommer inte åt pucken. Här blir det istället utvisning. Hevelid, fasthållning. Såg ut att bli en fin spelvändning annars för Södertälje. Och nu är det ett ypperligt tillfälle att plocka ut norrarna. 5 minuter kvar, vi går under med 3-0. Resultatet, om det blir 4-0, spelar ingen roll. Det är en ny match på söndag. Ja, här måste de ju göra mål, hur som helst. Jyrki Vällivaara. Peltola tar in pucken i zon. Gör det bra. Håkansson. Lite trögt ut. Vällivaara stoppar pucken bra. Peltola. In till Tarvainen. Pil till Tarvainen. Målvakten Fredrik Norrena står kvar. Ja, jag skulle nog gamblat lite. Det finns inte mycket att tveka på här, utan det är ändå 3 mål. Det är ganska mycket och så lite tid. 4 minuter kvar på matchklockan. 1 minut kvar på det numerära överläget. Och Norrena står lugnt och följer utvecklingen nerifrån kassen. Knubel hittar inte fram till Brendan Morrison. 45 sekunder kvar och titta så fint. Avväpnat av Benström. Nej, mycket bra Benström. Magnus Johansson. Benström har en sån där boost-markering som man kan ha i vissa tv-spel ibland. Som betecknar på annan form. Ja, det är just han visade direkt ifrån första nedsläpp att han tyckte det här skulle bli fantastiskt kul. Och han visat hela matchen och stort jobb. Hela den femman, stort beröm. Har LHC gett upp med 3 minuter kvar. Brendan Morrison in i offensiv zon. Och Södertälje sliter föredömligt gång efter annan. Ja, visar stort hjärta. Härlig inställning. Vill hjälpa nu Stanja det som är kvar. Fullt manskap på banan också för Södertälje. Och 2,5 minut kvar. SSK kommer att vinna den här matchen. Offside. Ja, det kommer de att göra. Där avgjordes det nog. När LHC inte lyckades förvalta sitt numerära överläge. Men varför står Norrena kvar, Ragge? Nej, jag vet inte varför man inte chansar. Jag menar, det spelar väl ingen roll om det blir 4-0. Efter den här matchen, det kommer stå 1-0 till Södertälje i matcher. Det är en ny match på söndag. Det står man väl lite extra adrenalin också när det kommer in en extra spelare. Ja, det tycker jag. Du kan ha en stationerad framför mål. Som tar markering på sig. Va, så att, och i och med att man inte har någon lysande powerplay i Linköping så borde det inte fel att prova något nytt. Så
Söderström som vi inte har sett så mycket av här i matchen på sistone. Och nu är det bara för båda lagen att spela av den här matchen. 2 minuter kvar. Publiken sitter fortfarande kvar på sina platser. Men de börjar nu applådera sitt hemmalag som är på väg till 1-0-ledning i det här kvartsfinalspelet över bästa av 7 matcher mellan Södertälje och Linköping. Ja, och sätter då press på Linköping. Och nu ställer sig stora delar av publiken inne i Scania-rinken upp för att hylla sitt hemmalag. Och vågen börjar till och med gå här inne. Du, det var nog ett tag sedan du gjorde det i Scania-rinken. Det var det du. Den är på väg mot oss, Ragge. Och... Nej, kul att se. Kul att se. Där slår vågen igenom 20 år sedan. Populär fortfarande. Dryga minuten kvar när Bemström kan lägga ner pucken till mot Norbäck. Kasparsson, glad att få istid här i slutspelet med en patenterad lång åkning. Avslut blev det till slut också. Snappa minuten kvar. Södertälje 3, Linköping 0. Hallin som tog över mitt under säsong har tagit laget i slutspel efter 3 raka 9:e platser. Och nu är han på väg att ge sitt lag ledningen också som tränare med 3-0. Med 1-0 i matcher, men 3-0 i den här matchen. Och för fortsättningen, Ragge, så sa vi att för att det här överhuvudtaget ska bli spännande så måste SSK vinna första matchen. Det här var nyckelmatchen. Ja, det här var en nyckelmatch och man ser också Södertälje visste om. Det här är en nyckelmatch på oss för att stanna kvar i serien. Det är också Rier vi utvisar för det här. Och det tycker jag blir tveksamt. Det är faktiskt Norrna, tycker jag, som sätter ut benet. Ja. Lite överbeskyddande mot målvakterna ibland, men jag tror faktiskt inte att Kim och Rijärvi bryr sig speciellt mycket med halvminuten kvar. Nej, de är ju bara landsmän. Tim Eriksson får de här killarna lite istid också. Magnus Johansson med skott, Eriksson försöker styra. Och det är bara 10 sekunder kvar. Ja, fantastiskt jobb utav studsbollen, som han kallade Hallin. Niklas Hevelid studsar i första perioden. Han studsar nu. Matchen är slut. Södertälje 3, LHC 0 i match nummer 1 i Skandinavium. Skandinavium säger jag, men det var ju nära. Första bokstäverna var ju det. Ja, Skandia-rinken säger vi självklart. Och så gör man på NHL maner. Här tackar man inte varandra, utan här lämnar man isen. Gratulerar till vinsten i match nummer 1, Mats Hallin. Ja, tack så mycket. Hur känns det? Ja, det känns givetvis bra på en sån här start. Det är det vi behöver. Jag försökte trigga dig lite innan matchen och sa att allting talar emot er, men... Ja, du ser vad vi lite du vet. Varför vinner ni idag? Ja, vi är bättre. Vi är mer taggade. Vi har bra försvarsspel och vi ville vinna. Och vi tog det till dem, tycker jag, i varje närkamp också. Så jag tror vi vann 2/3 av närkampen. Vad säger du om din målvakt, Rastislav Stanja? Vi vet att han är bra, så att han får bra hjälp också utav försvararna där, så att hela laget spelar bra. Och studsbollen fick pris som matchens spelare. Ja, men han studsar varje dag. Han är helt enorm. Det,
hoppas så, vi har några yngre spelare i laget som kan ta lärdom av Hävelid i allt han gör egentligen. Berätta, varför är han så professionell? Ja, han är här först varje morgon och studsar igång och lämnar ingenting åt slumpen, så att det är härligt. Vi gratulerar! Tack. Mats Sahlin, en glad tränare även om han inte bjuder på så mycket leenden. Nej, men väldigt nöjd. Väldigt nöjd skulle jag vilja säga. Såg bara positivt. De hade en plan inför den här matchen att ge dem varje närkamp. Han tycker att de gör det, och det gör de också. Man vinner lite mer kamp ute på isen över de här 60 minuterna. Roger Melin, varför förlorar ni ikväll? Ja, svårt att säga. Södertälje var lite hetare än oss från start, det tycker jag också. De vann mycket fler av de här små momenten som man måste vinna. Alla detaljerna var de lite bättre på i början av matchen. Och vi fick lov att försöka växa in i matchen ju längre den gick. Och vi kom aldrig riktigt in, tycker jag, i matchen ordentligt. Fick aldrig en riktigt bra tryck på dem och kunde inte jobba ner dem. Känns som att ni skapar en del, men i avslutningsfasen ville det sig inte riktigt. Nej, vi var inte, nej, jag vet inte vad det var. Vi var inte riktigt het in på mål ordentligt och tog inte den skiten man måste göra där framför mål. Är du lite nyfikna på varför du inte plockar ut målvakten i slutet när ni spelar 5-4? Ja, du menar när det var 5 minuter kvar någonting, eller? Jajamän. Ja, jag hade vissa funderingar på det, men tyckte det var lite väl lång tid kvar ändå, och skulle vi ha fått ett mål i Arslöda, då hade matchen helt död. Vi hade ändå ett 5-4 läge och tyckte väl att vi kanske skulle kunna få jobba in en puck där, och då hade vi kunnat ta i målvakten senare istället. Hur tittar du framåt nu då, Roger? Ja, det är bara att glömma det här och gå vidare. Vi måste vinna 4 av de här 7 matcherna vi har mot Södertälje, och det är det vi siktar på. Tack så mycket. Tack. Roger Melin, borta tränare. Såg inte allt för missnöjd ut. Har självförtroende med den fina säsong man har gjort. Ja, det ska han också, och sympatisk. Han tyckte väl ganska som vi gjorde här uppe att man var inte riktigt med i matchen. Man vann alldeles för lite kamper där ute, och de här små detaljerna var Södertälje mycket bättre på. Så att, nej, vi var överens. Verkligen. Rastislav Stanja, thank you for showing us how to play as a world class goalkeeper tonight. Oh, thank you. I think it was the whole team game tonight, and I think the fans help us a lot. We said you had quite some luck as well during the game. I think so. I think all the time when you get a shot out, there is always some lucky save or it hits a post. So I think you have to have luck to get a shot out sometimes. What do you think about your team's performance today? I think the first goal was very important. It gave us confidence, and like I said, the fans helped us the whole game, and that's why we kept going the whole game. Do you feel that you are on top of your game right now? Of course, when you get a shutout, it helps your confidence, and of course it helps the team. But we were at home, and away it's always different games, so we have to perform as tonight on the road. What happened in that situation? Did you see that on the screen right there? That was a marvelous save. I don't see it on the screen. Okay, check this out. What's happening right here? I'm not sure if I saved that with the stick. I hit my blocker, but I wasn't sure if I hit his stick or a puck. But I see that now. That was one of the lucky saves. The goal was wide open. How do you want us to pronounce your name, your last name? Stanja. Stanja. Yeah. We're gonna keep on doing that. Okay. Good luck. Thank you. En av matchens allra bästa spelare, Rastislav Stanja. Ja, jättebra. Hade lite flyt, men en bra målvakt har flyt. Och vi nämnde innan matchen, ska Södertälje ha någonting med den här matchen, den här serien att göra, då måste han storspela. Och det gör han idag. Han håller nollan. Det gör han. 3-0 till Södertälje mot Linköping i kvartsfinal nummer 1. Då tar vi höjdpunkterna. Och börjar med matchens första mål. Hock och sköt. På returen, Niklas Hävelid. Där har jag aldrig stått på hela säsongen, sa. Nej. Hans tredje mål, 50 poäng. Och i andra perioden, Calder styrde. Vinner närkampen i sargen, hinner före Söderström, gör 2-0. Och i period nummer 3,
så jagade LHC genom Per Eklund här en reducering. Och för Södertälje en möjlighet. Ja, det är under ett powerplay. Limmatainen skjuter inte. Jag tror det kommer avslutas med att Bemström kommer pricka ribban här. En lång sekvens. Om vi hinner få det i sekvensen, tyvärr inte, men... Det var nära den gången. Och så kommer det här 2-mot-1-läget i numerärt underläge. Och det är kyligt av Samuelsson som håller i och levererar till Jocke Eriksson. Ja, Linneborg kollar på i målkameran om pucken var inne eller inte. Men 3-0-målet. Och det är Morrison i spel 5-mot-4 som ger bort den pucken. Och då ger Södertälje möjligheten att kontra 2-mot-1. Samuelsson, Jocke Eriksson, 3-0. Så såg det ut. Om vi nu tittar framåt i den här matchserien. Vad tror du? Har du förändrat någonting i din analys? Det har vi inte gjort, men man får ju säga en tankeställare när man ser det här. Hur disciplinära de spelar hela matchen. Inställningen. Man såg Södertälje-killarna i ögonen. Det brann. De studsade fram. De vann de flesta närkamperna. Hallin hade en gameplan som vi kallade för. De har pratat powerplay. Powerplay riktigt bra idag. Stania är bra. Ja, intressant. Givetvis Linköping fortfarande favoriter, men ja, man måste vinna i Linköping på söndag. Men LHC kom aldrig riktigt in i Södertäljes spel, va? Man fortsatte in i sin spelmodell. Ja, jag tycker väl 10 minuter i slutet på andra perioden så var man det bättre laget. Det var lite gamla Linköping som åt sig fast i zonen, skapade också mycket chanser, men var inte tillräckligt heta när chanserna väl kom. Den här matchen är alltså över och vi ska kika till hur det ser ut på de andra arenorna. I Coop Arena, där är det slut. Där har Frölunda redan besegrat Luleå med 7-3. Ja, 10 mål i första matchen. Det hade vi inte förväntat oss. Jag trodde väl att Luleå skulle ha en lite större möjlighet att kunna vinna den här som var ack så viktig. Ungefär lika viktig som Södertäljes match här. Ja, kraftigt plus Frölunda. Djurgården Timrå. Timrå vinner med 3-1. Starkt. Timrå ledde ju länge 1-0. Djurgården kvitterar till 1-1. Bra gjort Timrå. De är starka. De har 4 formationer. Och de har minst 2 bra målvakter, för Kapanen stod ju idag. I vår huvudsändning så leder Modo mot Färjestad med 2-0. Ja, Tommy Salo, en joker tycker jag i slutspelet. Har pendlat upp och ner hela säsongen. Men vi vet, om vi tittar tillbaka i Tommy Salos karriär. Många bra säsonger. Har varit bra i Islanders, Edmonton, OSK Lillehammer. Det är en bra målvakt. Han kan spika igen och gör så idag. På vår huvudkanal nu är 1,5 minut kvar i Örnsköldsvik och 44 sekunder kvar av en utvisning. Så det finns läge för Färjestad att reducera i den matchen. Självklart kan ni se de här matcherna från kvartsfinalerna i säsongskortet även framöver. Den här kvartsfinalserien går ju vidare med match mellan Linköping och Södertälje i Linköping nu på söndag. Och då ser det ut på det här viset. Huvudmatch på Kanal Plus. Timrå mot Djurgården. Och som sagt, på säsongskortet Linköping-Södertälje. Tredje matchen spelas här uppe och det är på tisdag klockan 19. Vi ska sammanfatta den här kvällen. Vi kan säga att Niklas Hävelid, studsbollen, var en av matchens spelare. Han gjorde mål också. Jag tycker hela försvarslinjen i Södertälje var riktigt bra. Jag tycker Bemström, Norbäck, Burström, de gör ett fantastiskt bra jobb på Morrison, Knobel och Mortensson. Riktigt stabilt, härlig inställning, stort hjärta. Därför vinner man rättvist. Vi tackar väl ifrån Scania-rinken, va? Det gör vi, inte Skandinavien. Ja, just det. Tack, ha det så bra i fortsättning. Hej. Child.